Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med ATG. Höj mästerskapstempen. Spela på VM hos ATG. Simors sändningar från fotbolls-VM. Streama från 249 kronor i månaden. Carlsberg. Alcohol free. What's your game day ritual? God morgon, äntligen måndag. Vilken härlig dag och vilket härligt väder för alla er vintersportmuppar. Det är ju fullt med snö på backen och på taken. Och det gläder väl dig, Jesper, som bor ute i Spenaten, när det blir lite grann att åka pulkabacke och sånt där nu. Ja, det måste väl bli det tyvärr. Jag hade ingen pulka igår. Barnen var helt förtvivlade, men får väl dra till stadion och klippa en sån där. Ja, det finns andra ställen man kan köpa den på också. I och med att vi inte fått betalt av stadion så vill jag inte låta dem bli själva. Nej, just det. Då tar vi och köper den någon annanstans. Ja. Men, det kan ju bli stadion, beror på om de slantar in här. Exakt. Ja, men de får gärna vara med på resan. Ja. Men kul ändå att du får uppleva snö. Och Robin, snabbt välkommen till dig också. Trivs du när det är vitt på backen? Ja, jag är en pulsare. Du är det? Ja, en tjock sula. Ja. Alltså, om det inte vore för att det är ett ganska stökigt land han befinner sig i, så är jag ju alla dagar i veckan och två gånger på söndagen i ett liknande klimat som Olof Lund är i. Men jag väljer ju alltid landet Sverige före Qatar. Så här är ju lite grann av mitt... Ja, det är mitt problem här i livet. Dilemma, ja. Ja, precis, dilemma. Anledningen till att jag nämner Olof Lund är att han sitter bright and early. Han är pigg. Mm. Han jobbar fan hårdast i branschen. Mm. Och nu är han där nere och ser till så att de här stackars... Men det är otroligt vad hårt han jobbar. Ja, men killarna får... Ja, men att vi har ju ställt frågan några gånger om han vill läsa, så han tackar alltid ja. Och det är inte vanligt i den här branschen. Det uppskattas enormt. Han Reinfeldt bör liksom ringa till Olof Lund och berätta hur man går i någon form av skola om man vill få ett budskap eller prata med mer om sådana saker. Skitsamma. Han är med oss och vi svinglada för det. God morgon, Olof Lund. Hur är livet i Doha? Ja, hur är det? Jo, det är väl OK. Dagen efter invigningen, konstig invigningsmatch måste man väl ändå säga, där publiken gick i andra halvlek och ja, drömmen som de har tagit hem nu slutade ju ändå lite med ett antiklimax får man ju säga. Men jag gillade någonstans att de drog, alltså det visade ändå att de någonstans brydde sig om sporten. Att det här betydde någonting och att de inte bara var där plastigt och dant. Ja, så kan man ju se det. Jag vet inte riktigt varför de gick. Det kan ha varit att en del gick för trafik. Jag tror tyvärr också att en del gick för att de inte brydde sig. Det var ju inte så att... stod det 0-7 hade jag ju förstått det, men liksom 0-2, det är ändå möjligt. Ett mål hade ju kunnat skapa någonting. Hur ofta kommer de ha en VM-premiär? Jag måste säga att det var rätt förvånande. Och så fanns ju den där, jag ska vara ärlig med att säga att det var inte så att jag var fram och pratade med den där klacken, om ni lade märke till den på TV, som ju alla hade landslagströja och hoppade och dansade i princip hela matchen. Det kändes inte som att det kändes som riggat på något sätt. Det var ju... I den här världen kan man ju aldrig veta. Det såg ut att vara väldigt många med gula tröjor också. Var det, och då skrev jag i någon tråd till någon polare att det var kul ändå att så många från Ecuador har tagit sig dit. Men då svarade han, nej men de där kanske är inköpta. Fick du någon uppfattning om alla ecuadorianer, säger man det? Ja, det är helt rätt. Är de på plats? Var de på plats? Fick ändå en känsla av att de var där, att det var riktigt. De höll ju tryck och de var ju kvar. Jag såg även efteråt. Samtidigt, i den här världen, det går inte att garantera någonting, men det som ändå var notabelt tycker jag var att de flesta som jag upplevde som katarier hade ju den här vita traditionella klädesdräkten på sig. De hade ju verkligen inte några landslagströjor på sig som den klacken bakom. Samtidigt är det svårt. Jag tror ändå det var lite pinsamt för emiren och hans pappa som ju hade... Sheikh Tamim är ju den som är emir nu och Sheikh Hamad som ju kom dit. Han fick faktiskt ett enormt jubel när han kom in med sin krycka. Det är ju han som har skapat det moderna Qatar. Han avsatt sin pappa 95. Det är han som har haft visionen om det här med sporten och att ta hem ett stort mästerskap. Och när han nu fick liksom ta hem det, jag tror ändå det är lite pinsamt att liksom landsmännen hellre drar i andra halvleken än sitter kvar. Och det visar också att pengar kan köpa väldigt mycket, men det är svårt att konstruera ett landslag.
Olof, du som har varit på rätt många mästerskap, hur upplever du liksom att stämningen och liksom känslan är runt och i Qatar, om du jämför med ja, men Sydafrika som du är snarare runt i, eller ja, Brasilien och Ryssland och så vidare? Ja, det är ju lite mindre om man är bortsett från att hela stan är ju liksom överbelamrad av budskap. Det är ju större än det har varit på något annat sätt. Sen är det klart att det finns ju en del fans och en del ytor i Doha som är avspärrade. Där var det bra tryck när vi var nere och jobbade i lördags liksom. Men jag känner nog inte den VM-känslan. Sen får man också ha respekt för att Doha och Qatar, det är liksom rätt segregerad stad. Det är rätt mycket att man är hemma. Nu är det inte jättevarmt nu. Det har varit runt 28-30 grader. Men det är ju liksom en stad som är konstruerad för att det är ett varmt stora delar av året. Vilket innebär att man ser inte folk på det sättet. Och jag vet att de hade ett stort fyrverkeri efter matchen igår. Men jag tycker att matchen igår också ramades in av det var trafikkaos. Det tog flera timmar att ta sig dit. Jag tror att det gjorde kanske att en del också stack tidigt för att de ville inte sitta i den typen av telefon eller bilkö. Jag vet att man måste ta speciella mediebussar dit för att liksom komma riktigt nära arenan. Och vi åkte med den första, så då tog det en timme. Men de som jag träffade lite norska och danska kollegor, de satt i nästan 3 timmar för de åkte dit senare. Jag vet Svenska fotbollförbundet fastnade ju också. De skulle ju kommit långt tidigare. De kom väldigt sent. Då är ju de ändå VIP. Det finns i en kategori här i Qatar. Det finns skyltar till de som är VIP. Alltså very, very important person. Det är väl Gianni Infantino och hans killar. Ja. Very, very important. Det måste du nästan grotta ner i. Var liksom gränsen går. Hur långt ner kan man liksom... Hur långt ifrån Infantino kan man befinna sig innan första veteriter? Det borde bli VVV. Ja, VVV. Det. Alltså ändå någon jävligt viktig. Precis. Men du... Det här med käppen. Det har ju varit snack innan om hur man ska kunna sköta sitt jobb och som journalist verkligen som granska eller få ta del av alla delar av det här mästerskapet. Hur har din initiala känsla varit runt den friheten eller brist på frihet som ni har? Jag klippte om honom. Ja. Det är klart att det är att höra inte. Jag tror att du börjar hacka lite grann. Om du... Lite osäker. Nu tror vi börjar höra igen. Vi får ringa upp honom. Har du någon där i bakgrunden? Ja. Kan man ofta bild kan jag säga. Ja, kanske bara gå på bilden. Ja, nu hör vi det bättre. Där. Ja, okej. Nej, men det är klart att det är något att det har varit böcker och jag på en av de kontakter jag hade när jag var här för ett år sedan när jag träffade migrantarbetare. De var för rädda liksom. Sen vet jag att min kollega på nyheterna, Johan Fredriksson, har träffat en del migrantarbetare. Och det görs ju journalistik fortfarande i den genren. Men det är väldigt svårt. Alla är satta under ett väldigt tryck. Och man känner sig lite övervakad. Det måste man vara ärlig att säga. Och är man ute på stan så är det... Jag har aldrig sett så mycket vakter. Vi var i en park och filmade häromdagen. Jag överdriver inte. Det står en vakt var 10 meter. Enkel säkerhetsvakt som ringer sin supervisor. Som sen ringer sin supervisor. Och sen får någon super, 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 supervisor komma och bestämma om man får filma eller... Det här med, jag bara tar det här med ölen som har blivit väldigt stort. Det är väl då när förbundet kanske reagerar som allra hårdast. Det är när man stoppar ölförsäljningen i samband med matcherna. Hur är det att vara på fotboll när folk faktiskt inte har druckit? Jag har liksom inte riktigt tänkt på det innan. På ett sätt är det ju kanske när det gäller engelska fans och supportrar som vill dricka öl så kanske man slipper det helst de värsta avarterna där. Nej, men det var inget jag tänkte på igår liksom på det sättet. Så att ölfrågan är ju mer, jag säger att massa raljerar över öl och det är knappast det värsta problemet. Och det handlar ju inte om att de, just ölen, det handlar ju om att de drog in det 2 dagar innan när man gett klartecken i augusti. Precis som man flyttade sin egen VM-premiär som ju skulle gått i april
eller i april lottades det. Först i augusti ändrade man riktigt loss. Denna matchen igår skulle ju gått idag egentligen. Mm. Men de vill ha den här olympiska showen och därför bara flyttar man. Det är mer den typen av nyckfullheter och många noterade att Sheikh Tamim var den som höll det långa talet och brukar annars vara FIFA-ordföranden, utan det verkar vara som att det är katarierna som sitter i förarsätet. Du, jag hörde er i eran podd Fotbollskanalen on Tour prata om att Sorry, not now. Det händer grejer här. Älskar det. Jag jagar dig. Super. Jagad. Nej, men jag hörde er prata, är det dig nämna att du var orolig för hur Qatar, om de skulle klara av att arrangera det här mästerskapet överhuvudtaget, om jag citerar er rätt. Och jag var nyfiken på, hur skulle det kunna fallera? Kan du ge ett exempel på hur det skulle gå till? På vilket sätt skulle det kunna falla? Matchen skulle blivit uppskjuten. Folk satt i flera timmar på motorvägskorsning. Alltså riktiga testet kommer idag. Det är alltså tre matcher i VM i princip i samma stad. Med all logistik, allting. Om det blir totalt trafikkaos, i och för sig det är ju en arena som ligger bara rätt ute i öknen, 3,5 mil norr om Doha. Så att det fanns ju inte många vägar dit. Men detta blir en test, plus att det är konserter. Alltså det är inte synd om oss journalister, men bara som ett exempel på hur det inte fungerade. Alltså 2,5 timme före matchstart var all mat i presscentret slut. Mm. Det fanns inget vatten. Nu var det inte jättevarmt igår. Men en timme före matchstart fanns det ingen vatten någonstans på arenan. Alltså jag gissar Infantino och de hade ju säkert vatten. Men jag letade efter vatten för jag hade inget vatten. Det fanns inget vatten på hela arenan. Det var slut. På hemresan så var det var flykten från New York-stämning när journalisterna skulle på de här bussarna. Det var hetade till mellan mig och en tunisier som trängde sig. Han tog också sista sittplatsen, så jag och Therese Kristiansson, min kollega, vi fick stå på motorvägen. Men vi hade å andra sidan tur jämfört med Hasse Backe och Lasse Granqvist, som trots att de åkte någon timme för oss kom fram efter oss för att deras busschaufför körde helt fel. Alltså det är bara små grejer, men det är ett tecken på det som inte funkar. De är inte så jättebra på att organisera saker. Det är nästan som man vill ringa upp Hasse Backe nu, för han kan inte släppa en sån grej. Nej, framförallt var han var framförallt knäckt när vi... Hur i helvete kan ni komma fram? Men jag är förvånad att Långelund förlorar en kamp mot en liten tunisier. Han måste vara snäll. Det är tidigt in i turneringen. Jag bedömde läget att komma med. Det är fram sen till honom sa congratulations. Han satt på sin stol och marterade. Ja, det är bra. Så att, nästa gång ger jag inte mig. Rom 2. Congratulations. I will never forget your face. Den där. Men du, sista grejen bara jag tänkte med Infantino. Han skulle ju förändra ganska mycket. Det skulle bli transparens, det skulle bli mer öppet, mindre korruption och alltihop. Han höll ju rätt stökigt tal häromdagen. Hur har det tagits emot liksom bland dem du hänger med där? Börjar folk liksom inse att det här är ju en komplett galning på riktigt vi har att göra med? Det är liksom inte, det går ju liksom inte... Man får säga att de som bevakar FIFA har ju tryckt på detta. Jag fattar att det inte når ut fullt ut. Men de som bevakar FIFA har ju lyft detta. Liksom hans, allt från medalj av Putin 2018 till att han flög på gas privatjet till nu Qatar Airways privat och liksom botlägg. Så det är ju många sådana saker som har belyst med Infantino och styret. Men det här tog ju till en helt annan nivå. Jag pratade med Tarek Pandja på New Times igår när vi stod i någon kö, som ju är den som kanske har bäst kontakter in i FIFA och den här världen av alla i hela, av alla journalister. Och han sa att han hade liksom fått chockade reaktioner både inom FIFA men även i Qatar. Liksom att man var överraskad. Så att Infantino har ju... Men det är ju det att han sitter på en stor pengapåse som man kan dela ut till alla de här nationsförbunden. Plus att det är ju många länder i Afrika och Asien. De gillar ju inte Europa. Dels historiskt men också hur fotbollen kolonialiserar. Det är ju inte bara så att europeiska klubbar åker ner och tar spelare och där man förädlar dem i Europa och säljer dem. Det gör ju även svenska klubbar. Då stannar ju inte pengarna i länder i Afrika. Och på samma sätt så är det ju så att Premier League, Champions League
tar de största största delen av rättighetskakan, precis som ni gör i Sverige, så gör ni det runt om i världen. Det innebär att det blir mindre fotboll till mindre pengar till den lokala fotbollen. Så att det finns ju en kolonialism i hur Europas fotbollsklubbar agerar. Och det ogillar folk ute i resten av världen. Och då kommer Infantino med en stor pengar på sig. Så det är inte konstigt att han har stort stöd. Nej. Hör du, låt oss hålla kontakten under mästerskapet. Idag kliver ju England in. Jag brukar alltid säga att mästerskapet börjar när England kliver in i det. Så att man får väl säga att idag börjar... Men akta dig nu David, det är väldigt noga vem man får stötta och inte, och beroende på om man är riktig engelsk supporter, du vet, det är lätt att bli anklagad för att vara fake eller inhyr, så ja. Håll inte på några lag nu. Nej, men jag är inte på plats där nere, så att det är helt okej. Okay. Om jag har varit där nere hade folk helt neutral, men här hemma så kan jag ändå sitta med min tröja där det står Real English Fan. It's coming home. It's coming home. Så nu går det runt här. Ja. Härligt. Tack för den här matchen, Olof. Bra jobbat tack, där nere. Tack. Och vi krigar på. Ja, gör det. Hej. Hej. Jäkligt. Ja, vad tänker ni? Vad säger ni? Om man tänker så här, hur har er VM-puls varit de här första dagen? Nej, men det är väl klart att det inte är som vanligt. Det är ju bara att titta ut. Och dessutom hela tiden så sköter de ju, tycker jag, rapporteringen bra där nerifrån. Man får ju liksom en sämre och sämre känsla för varje dag som går egentligen. Sen håller jag väl med liksom i det här med, ja, men Martin Åslund skrev ju på Twitter igår att kolla på fotboll i det här mörkret är ju egentligen inga problem. Alltså vi kollar ju mer fotboll vid den här tidpunkten än vad vi gör i juni egentligen. Sen är ju VM väldigt förknippat med sommar och sol och så. Men det är ju mest att liksom, turneringen är ju där den inte ska vara. Och utöver allt det vidriga som de sysslar med där nere, så är det ju heller inget fotbollsland. Vilket Olof verkligen rapporterar kring här då, med allt kaos runt omkring. Så att, nej, ja, det är inte jättemycket VM-pepp. Samtidigt måste jag erkänna att jag... är taggad på de matcher som ska spelas här nu i veckan. Vad tänker du, Robin? Du som är så alltid har någon spännande liksom take på grejerna här i livet. Ja, jag vill nog låta det gå ett tag innan jag bestämmer mig. Mm. Men än så länge så bara lyssnar på mig själv. Då känner jag kanske 8% av vad jag hade gjort om det hade varit i Uruguay på sommaren. Och vad som är vad vet jag inte. Men jag fejkar inte ett ointresse. Det gör jag verkligen inte. Nej. Jag försöker ju borra in huvudet. Och det är, ja. Jag tycker att det märks. Alla som säger att, ja, men, att allting bara rullar på. Jag tycker det är oerhört stor skillnad. Och inte bara i min egen känsla kring VM. Utan om man ser liksom själva VM-pulsen och VM-fokuset och laddningen. Tänk att när det var Brasilien-VM eller något liknande. Det var ju liksom... Det var sån jäkla laddning och taggning över att VM skulle vara. Och det var ju både annonsörer och sändande bolag. Och alla gjorde liksom extra. Nu ska vi köra på. Mm. Upplevde att det var jävligt stort tryck också inför 18. Mm. När det var där. Men nu är det... Ja, men igår ska jag gå in på C-more och kolla när man kan streama utan avbrott. Mm. Men även där på deras startsida så var det liksom inte att det är VM, världens största evenemang som är igång. Utan då låg den här liksom matchen som en vanlig del under livesändningar. Det var liksom inget, de slog inte på stora trumman på det sättet. Så att det känns som att alla förhåller sig ganska avvaktande till det här mästerskapet. Och då började jag fundera på att fotbolls-VM, de ska inte ta det för givet att det kommer fortsätta vara det största evenemanget som alla bryr sig om. Nej. Utan om man kollar liksom det intresse som har blivit mot klubblagen som är så oerhört liksom starka nu, så kan ju liksom bli om klubblags-VM börjar bli en större och starkare grej om de börjar köra igenom den eller UEFA Champions League som är jättestort och så vidare, att folk, om det går för långt med det här, om det blir för många sådana här VM-turneringar där man känner att det här, det stämmer inte, det skaver för mycket att de tappar intresset. För jag känner en jättestor skillnad mot VM. Tidigare det varit för mig liksom det största i och med att man växte upp med det. Och det var tydligt präglat över men den fotbollen, det mästerskapet och allt som har hänt genom åren. Ja, men verkligen så. Och det känns som att de kanske har råd med ett snedsteg av det vi ser nu då. Men att man inte återgår till det normala. Att det här kan verkligen slå mot... Det är ju... Jag vill ändå uppleva att det är liksom de som
verkligen brinner för fotbolls-VM tidigare ger det här en chans trots det som sker vid sidan av. Mm. Men jag tror att man kommer tappa väldigt många utav dem om de här galenskaperna fortsätter. Och vi får väl se här då, när VM 2030 ska delas ut vilka som får dela på det. Det finns ju ett annat vidrigt land som är med i leken där. Saudiarabien. Ja. Ska jag väl säga, jag tänker att vilka lag det var också. Alltså jag tror inte någon svensk har någon relation till något av de här. Det måste ju vara rekord i svårt att investera känslor. Verkligen. I Qatar och Ecuador. Hade det varit någon, alltså hade det varit Danmark eller Senegal eller någonting som har en relation till på något sätt. Men som fotbollsnationer så tror jag var kämpigt för många att... Det var väl Ryssland, Saudiarabien senast. Det var ju inte heller klockren. Nej. Men det här var nog ännu värre faktiskt. Och det var ju en märklig match också, måste sägas. Med tanke på kvaliteten på det ena laget. Ja, men så här, Ryssland känner man ändå där att de har ju en fotbollstradition. Ja. De har varit i EM-final 88. Mm. Alltså det fanns någonting för oss att haka upp den matchen på. Och en idrottsnation, verkligen. Och en idrottsnation där vi ändå har ett stort utbyte med. Så det är klart det fanns ett intresse. Jag tror ju att det hade funnits ett intresse runt den här matchen. Om mästerskapet hade tilldelats på ett helt annorlunda sätt. Och att om landet hade varit lite mer... inte så jävla fuckat. Att det har varit ett styre som har varit som man har kunnat köpt. Om det har varit att man har haft sina fri- och rättigheter, då har man kanske varit nyfiken på Qatar. Mm. Hur har de lyckats med det här bygget under så här många år? Var står de någonstans nu? Nu finns liksom inte det intresset. Runt när det var Sydkorea, Japan och Sydkorea hade förhejen och jobbade upp det sydkoreanska landslaget under de åren som var upp till Sydkorea och Japan. Så pratar man ju sen ganska mycket om hur de hade tränat, hur de har byggt det, hur de har jobbat. Så här. Det är ingenting runt Qatar. Mm. Alltså, visst, de har fått spela lite matcher, men man vet inte så jävla mycket. För att man inte liksom, man har inte orkat, eller journalistik har inte orkat, eller brytt sig om att investera så mycket kraft i lagen. Alltså, man har inte byggt matcherna på det sätt som det har varit tidigare. Med all rätt. Jag vill tro att du har rätt, och det är nog en del av det. Men jag tror, min känsla är att det är bristen på adventskänsla. Att det gick direkt från säsong. Att det inte var något uppehåll emellan. Att det var som att spelarna fortfarande är svettiga från ligan. Då hinner man inte bygga upp någonting. Det var ju väldigt kort emellan av naturliga skäl. Du har helt rätt i det. Att det small på att man inte får den här nedräkningen som där. Det är inget Halmstad-lägre. Halmstad-lägret är ju viktigt för en uppladdning. Det är viktigt att se de andra trupperna och sådana saker. Men återigen, det blir ju så när man spelar den här delen eller den här tiden av året. Liksom. Efter säsong och sen andas in VM-luften. Ja. Få ett litet break däremellan. Och det håller jag verkligen med om. Att det här kändes som att det bara var en ny ligaomgång. Och det är ju också att VM tappar lite grann. För tidigare har det varit så här, där VM och EM har legat innan. Då, så blir det just där. Vi får breaket, ligorna är avgjorda alltihopa. Mm. Sen får du den här uppladdningen. Mm. Och då får du det här historiska. Du sätter liksom VM i ett större sammanhang och målskyttar hit och målskyttar dit och formen. Man kollar liksom på de olika training campsen som länderna har. När flyger de ut och var ska de bo? Alltså det finns så mycket innan som gör att man bygger upp själva mästerskapet. Och nu blir det liksom bara så här att Robin, nu ska inte du kolla på ditt tyska lag, stortyska lag, utan nu ska du helt plötsligt kolla på Qatar och Ecuador. Det är klart att det blir jobbigt för dig. Mm. Och sen finns ju inte passionen till 100% heller när inte Sverige är med. Det måste man också säga. Mm. Alltså laddningen, nervositeten. Jo, men det är ändå en annan grej. Ditt svenska landslag, du följer svenska rapporterna och börjar bygga upp, även om vårt landslag nu kanske inte hade klivit in med de största förväntningarna på sig. Men man känner ju ändå en känsla att nu när vi kliver ut ur mästerskapet, nu ska vi gå och vinna den här skiten. Och den finns ju inte riktigt där, även om man kan gilla England. Jag känner så här att det är två delar, att jag älskar ju när Sverige är med. Ja. Och jag vill ju att Sverige ska vinna alltid, liksom så. Men problemet är när Sverige är med så blir så jävla mycket fokus på Sverige, så man glömmer bort allt det finare andra. Så det kan vara rätt skönt. Jag säger inte att man vill det, att föredra det. Men det är inte all bad att Sverige missar ett mästerskap. Då får man liksom allting från de andra. Alltså, mer journalistik går åt att bevaka många andra lag istället för bara bevaka Sverige. Mm. Så då känns det som att man får hela mästerskapet på ett annat sätt.
Men jag håller såklart med dig. Laddningen och taggningen är ju på ett helt annat sätt när Sverige kliver in. Nej, men det där har jag ju liksom, hela mitt supportskap är byggt på det. Jag har ju mitt lag här i Sverige där jag får min passion, där jag liksom lever upp inför matcherna och under matcherna på ett helt annat sätt. Och sen följer jag Premier League där jag får, för jag är ju en fotbollsnörd. Jag älskar ju att kolla på fotboll. Mm. Och det får jag ju fortfarande här under fotbolls-VM. Mm. Även om taggningen inte är vad den hade varit om det hade spelats i ett korrekt land under sommaren. Det börjar ju bli mörkare och mörkare. Vi går emot den mörkaste av årstider nu. Egentligen är det bara en Robin Berglund som kan leva upp i detta bistra klimat. Men för att hjälpa er på traven så har vi ett erbjudande från Dobb-TV. Ja. Vi kallar det för Black Week. Just nu får du tillgång till alla Dobbs program för ynka 499 kronor. Ordinarie pris är 599 kronor för ett årskort. Du får resterande 2022 och hela 2023. Och du får tillgång till allt, nytt som gammalt. Det är en superdeal. Och när jag ser ordet superdeal, då tänker jag på Anders Nettelbratt. Det är en grej som han säger, skulle kunna säga väldigt mycket, eller hur? Superdeal. Det här är inte bara bra, det här är en superdeal. Ja, nej, det är fantastiskt. Och för, många har ju säkert följt våra program på Dobb-TV, men jag tror att de som inte har gjort det och tycker att det här är bra, så tror jag att de skulle gilla det vi gör även på Dobb-TV. Så ta rygg på det här. Vi kommer köra Eurotalk som vanligt där borta på Dobb-TV. TV Fantasy tisdag och fredag. 08 fotboll, nysatsning på den till nästa säsong. Ja. Kommer smälla så ställa till. Och Quizaleta. Så in på dobb.tv /subscribe. Eller gå bara in där så kan du säkert hitta den länken. Kanske överraska en vän eller en flickvän, pojkvän. Vad det nu kan vara. Farsan, morsan eller lillsyran. Jag gav till en kompis en julklapp. Det är den perfekta julklappen. Ja. Vad sa du? Jag gav till vinnaren i ett fotbollsquiz i fjol faktiskt. Mm. Det är en jättebra present. Verkligen. Ett helt år. Mm. Kul att du säger det. Mm. Innan vi går vidare så vill jag också säga så här. Grattis Robin Berglund. Din bok... Ja. Som du körde en liten kickstarter på skulle ju uppnå en viss summa. Gjorde ju det nu. Ja. Så nu kör vi. Nu är du go på boken. Inte det kul? Jo. Oj! Oj! Nu korkar vi upp. Ja, nu korkar vi upp. Oj! Välkommen in. Nämen. Jag vill verkligen tacka. Jag vill dels tacka, men framförallt be om ursäkt för all tid och när jag har tagit. Så nu slutar vi klaga. Och du vet att jag är väldigt dålig på att dricka på morgonen. Ja, det blir... och jag kör bil. Men ja, nej. Jo, det gör jag ju. Ja, det där har gått ur kroppen innan vi går och är härifrån. Så det är inga konstigheter. Ja, nej, men det här kom ju som en jäkla överraskning. Yeah. Tack snälla. Medan du öppnar det där så kan jag säga, vi har ju startat en grej då här på Dobb. Vi började störa oss lite grann på mästerskapet och vad vi kan göra och sådär. Mm. Så då har vi startat en insamling till Amnesty och för mänskliga rättigheter. Mm. Så under hela fotbolls-VM kommer insamlingen vara aktiv och målet ligger just nu på 10 000 kronor. Och vi ska liksom... Vi har fått in det innan mästerskapet är över. Och om vi har fått in det innan så höjer vi målet hela tiden. Ja. Så att vi gör den grejen. Ska vi har fått en hälsning också. Vi kollar den snabbt. Mm. Vi har fått en hälsning. Och sen så ska vi skåla här för Robins framgång i Kickstarter. Kolla här. Jag gillar lurar. Det är till er. Ja, till oss. Det är vi som har fått en hälsning. Ja, men vad snällt. Vad snällt. Vi har fått en hälsning. Vet du vad det är för något? Ingen aning. Det är säkert någon jävel som hånar mig. Vi håller i oss. Hallå, David, Jesper och Robin. Det här är, som ni kanske ser, Magnus Hedman. Jag har hört att ni har lite åsikter om min tatuering. Jag har hört att ni inte delar åsikten om att den är briljant. Då tänker jag så här att har ni verkligen träffat kvinnan i ert liv? Det är nummer ett. Är ni trygga i er själva, i ert beslut? Det är nummer två. Eller är det så att ni är singlar och lite avundsjuka? Vi kollar här. Jag ska se om vi kan få se på... Det är ju liksom... Har man bestämt sig... Så är det ju en del av en själv. Och skulle det, mot förmodan, ta slut. Så har hon ändå gett mig många fina år. Och lärt mig väldigt mycket i livet. Vilket gör att
Den har alltid en plats i hjärtat såklart, men i det här fallet på armen. Så jag skulle nog säga att ni får tänka till, guys. Har ni träffat någon som ni vågar sätta på kroppen? Om inte, så har ni en härlig resa kvar. Kör hårt, heja Gnaget! Nej, det, ja. Det där var stort. Ja, men som man växer i ens ögon. Ja, det gör. Man kan göra det där med lite glimten i ögat. Och nej, det är bara att gå och boka tid. Ja, det... Så är det. Ja, alltså, jag kan svara ja på de två första frågorna. Nej på den sista. Mm. Så att, ja, men... Nej, men det är ju samma här. Men sen har jag som, liksom, gjort en grej att den här kroppen ska vara otaggad. Mm. Jag ska inte ha någonting. När, liksom, sen, när de letar upp folk framöver så kommer de se alla jävla har något jävla bläck på sig. Ja. Men så är det en... Jag är också den inställningen. Då skulle du fan inte hålla på med sånt där på kroppen. Ja, och du har fina grejer på armen. Ja, det är inte det jag säger. Men låt oss gå tillbaka till Robin. Det här var, eller vad säger du först om Magnus Edman? Nej, alltså, jag tycker också han har rätt. Ja. Och min fru heter hon inte, utan min tjej får hacka i sig att jag kommer att ha Karin Hall på armen. Ja. Om jag ska tatuera mig nästa gång så kommer det bli hennes nu när jag har Vad kul om vi svarar upp med det. Fan vad roligt om man hijackar henne. Precis. Ja, men exakt. Nu är hon här igen. Och hon får en plats på min överarm, inte på min underarm. Ansiktstatuering av Karin. Men vi måste ju bjuda hit Magnus. Ja, och Karin. Och Karin. Hon ska hit. Och vi ska ha bild på henne i studion på alla skärmar under hela tiden hon är här. Kan du tänka sig att karinoval.se kan sponsra mitt kort på en dag? Och finns den domänen ledig? Vi måste skapa den domänen och sen fylla den med bara massa Magnus och Karin grejer. Ska ni i somras eller? Varför fick en t-shirt i Stockholm? Jag förstår ingenting. När var det här? Det kanske var förra veckan. För det som hände på en vecka, vi gick från 16 grader till det här helvetet. Ja, oroväckande. Oroväckande. Men vad säger du om, det här var ju fint initiativet till dig. Ja, men det var, jag vill verkligen tacka och be om ursäkt. Och jag är jätteglad. Och för er som undrar då, kampanjen gick alltså i mål med 1 minut och 17 sekunder kvar. Mm. Så att det var på det berömda. Så att jag är glad och har inte, alltså, det har inte med... Jag kom inte ner i puls. Jag sov 0 sekunder i natt. Mm. Så att det här är nog kändis. Men grattis, det här, vi är ju jätteglada för din skull. Tack snälla. Nästa gång har vi fötter på våra glas. Ja. Tycker jag. Vi kan bli verkligen. Men, men det är så kul med det här. Man kanske ska sticka in den här bilden. Precis som i vickarna. Man liksom. Eller öppna, om ni öppnar... Ni får knipa. Om man öppnar... Ramlösan. Vilken start på dagen. Så kan man ju faktiskt ställa ner. Ja, verkligen. Där har vi. Genialiskt. Hur är det morgon i Stockholm? Ja. Ja. Jag tror att ni... Den. Ja, precis. Fäffan ut den. Alltså det. Skål på er! Ja, skål! Ja, så. Bra, skål! Vad gott, trevligt. Ja, det är någon bil där. Det är inte starta dagen. Vad sa du? Det är inte starta dagen med det. Nej, alltså alkohol och jag är en dålig kombo alltså. Gifter sig illa med tandkräm. Ja, det gör det. Och sen tidigt på morgonen. Alltså, jag har ju aldrig fattat folk som, du vet, vad stökigt det var, när de ska ut. När de ska ut och se. Ja, när de ska ut och flyga, sätter sig, oavsett vilken tid det är, så tar de biran innan flyget. Overkligt. Och en del kan ju sitta ute så här 5:30 på morgonen. Mm. Tjena fjällen! Vad fan ska du någonstans? Och så bara... Sitter och dricker typ tredje ölen. Mm. Det är helt sjukt. Ja, fyra bläcket var jag där sist, tror jag. Vad säger du? 04 bläcket var jag nog där sist. Då är det nästan att, vad är det för måltid? Eller liksom, vad är det för natt? Ja. Man vet inte om det är... Men du drack inte då, eller hur? Jo. Du dricker öl. Jag är på den här traditionen. Vad säger du? Du dricker öl innan flyget. Ja, det har blivit en del av... Det är så konstigt. Nej, det är otänkbart här. Man måste vänta. Men till, alltså, hur gör man... Lunch här, ja, lunch måste passera, minst. Men hur gör man då rent liksom så här... Du ska flyga med 6-kärran från Arlanda. Mm. Du kommer ut där lite tidigt så du tänker du måste förbi pubben innan. Mm. Hur gör man matmässigt innan det? Alltså, börjar du dricka den här ölen på tom mage? Det är jättekonstigt. Jag är väldigt bra på att äta väldigt mycket frukost väldigt tidigt. Så det är egentligen inget problem. Men jag har också fått lära mig att man får ju alltså ta med sig mat. Alltså, man får ju ta in i handbagage om man vill. Mm. Det är inga problem. Så vill man göra mackorna och äta dem där omkring så är det inga problem. Men annars så får det ju bli vid... Då får man ha gjort dem innan och så får man äta dem vid 2 då. Och sen så vid 3:30.
då går man på börsen då. Det är inte optimalt. Jag försöker inte boka de flygterna. Nej. Men blir det så, så blir det. Den, där typen, så... den där typen av flight, det förstör ju verkligen nästan hela resan. Ibland är man ju illa tvungen. Ja. Det är ju, men oj vad det ställer till. Man blir jättelägt resan till Göteborg. Ja, det är inte bra om det är weekend eller annat. Men är man borta lite längre så funkar det kanske. Ja, jag tycker det är jättekonstigt beteende. Mm. Vad tänker du kring, kring matchen? Så att du kollade någonting på den igår? Eller? Mm, med ett och ett kvarts öga ungefär skulle jag säga. Mm. Mm. Blev du upprörd över den här offside-situationen? Jag och Jesper pratade om det precis innan. Då hade jag på ljudlös och såg det, förvisso när det hände, men uppfattade inte bryderiet och såg det efteråt. Men jag som var förespråkare tills vidare så tänkte jag, det här, ni har nog koll på läget. Mm. Mm. För det var ju rätt roligt igår, för att Twitter exploderade. Ja. Mm. Och jag vet inte om Elon Musk har folk kvar för att hantera den där anstormningen. Men jag konstaterar att det inte rasade helt. Och till och med Micke Fahlstedt skrivit mig, vår kollega här, upprört. Hur fan kan det där vara? Och du vet så. Vad landade du in i det? Nej, men jag gick ju faktiskt ut på Twitter och skrev direkt, dum som jag är. Jag gör ju inte det så ofta, för jag vet att de där tweetsen blir ju sällan bra. Och det blev ju, eller så här, det var ju lite roligt då. Jag skrev, haha, så smutsigt det är. Mm. Och sen visade det sig att jag, liksom alla andra, var ju snett på bollen. Men hade jag skrivit det där i ett, ja men Stockholms derby eller en Premier League-match eller vilken annan typ av match som helst, så hade jag ju fått en otrolig hatstorm mot mig efteråt, eftersom jag var snett på själva domslutet. Men det var jag ju inte. Och den där tweeten ligger fortfarande och gillas och retweetas. Så folk håller ju med, även om det var ett korrekt domslut. Så det visar var det ändå smutsigt. Ja, det var smutsigt. Allt var smutsigt. Så det visar ändå vad folk tycker om det här mästerskapet. Men jag dribblade ju bort mig med målvakten som kom ut där. Och sen var den ju, även fast målvakten, man glömmer ju alltid bort den där, att då blir ju någon annan sista man när målvakten är ute och hänger tvätt. Men det man lite, det var ju ändå tveksamheter kring den, men det var ju korrekt. Sen tog ju väldigt lång tid, vilket det ju inte skulle göra med den här nya tekniken. Nej, ja. Det vill jag, nej. Men första känslan var ju helt sjukt. Det är ju köpt det här mästerskapet. Det var ju, nej men då, ja. Där, om du snackar 8%, jag kanske har en tagning på 18%, men den var ju faktiskt nere på 2% i samband med det. För då kände jag att okej, Qatar går ju och vinner VM-guld här nu. Men sen, samtidigt kände jag också när matchen lirades vidare var ju så här, nej men de är ju så dåliga. Mm. Hur de kommer inte kunna ta sig till andra straffområdet för att göra mål. Alltså, kommer de möta Argentina så alltså, jag tror att de la ner. Undrar om det är så att Messi de drog tillbaka nu, ja, exakt, kommer kunna liksom, ja men nu kommer han göra, ja men jättemycket mål så att han blir ja gör flest eller någonting. Mm. Det är jätteläge mot de här lagen som var i gruppen. Mm. Men grejen är att jag kände ju, för jag kan säga, jag såg inte situationen live. Utan jag var på annan fotboll då. Mm. Men det började liksom bara brumma i telefonen. Tänkte, vad fan är det som händer? Så upp och in och kolla och sådana saker. Men min första tanke var så att det går inte. De kan inte fuska med VAR. Alltså i det här läget. Det måste vara någonting som de har hittat. Mm. Dock väldigt lite. För att all kritik som var mot Qatar, allting som är. Om det då skulle vara helt uppenbart att en hel värld ser att det är onside. Men de dömer på det sättet. Mm. Då, det är någonting som stökar till det. Men då börjar jag tänka på just det här med målvakten. Vad förvirrande det är så fort inte målvakten är sista gubben. Mm. Vad fel man börjar tänka i skallen. Mm. Alltså det tar ett tag innan man liksom hittar rätt i alla spelares positioner. Man börjar säga, målvakten är ju där och den är det. Alltså vet, det blir en udda situation med just med målvakten. Och sen visste man inte riktigt vilken situation det var heller. För det är ju, några sa att men det är hög spark på, ja, han får ju en dålig träff på den här assisten då fram till nicken. Mm. Men det var ju korrekt. Och jag kände ändå någonstans, nu är det ju i och för sig ett varum som fattar beslutet. Men jag tyckte hela Orsatos pondus i den här matchen, italienska domaren. Att det var liksom, den där gubben, han är inte köpt, var min känsla ändå. Att han klev in 100% professionellt i den här matchen. Och det var ju skönt att det kom en straff därefter också, som ju var korrekt. Men ja, det var några kaotiska minuter där man kände att nu om inte mästerskapet var dött innan, så dog den då. Men jag tyckte att det kom ju obekräftade uppgifter om att Ecuador då hade blivit erbjudna pengar för att lägga sig. Undrar om det föll på att de kände så här, så bra skådespelare är vi inte. Nej. Hur ska det gå till? Ska vi
ska vi göra självmord? Alltså du vet, som du säger, de var ju inte över halva. Det var sån klassskillnad. Mm. Det var så jävla Och det var ju nästan Ecuador, vet jag inte, vad, vet ju inte vad vi har dem. Nej, nej. Jag säger ju ingenting. Kvalitativt, nej. Alltså för att de, vi får väl se här nu då mot, det är väl Nederländerna härnäst va, för deras del. Är det dem de har som... Ja, i nästa grupp, i nästa match. Mm. Och sen så avslutar de mot Senegal. Mm. Men det kändes ju som att ett lite mer kompetent offensivt lag hade ju straffat Ecuador betydligt, eller vet du det, Qatar betydligt mer. Ja, exakt, exakt. Alltså, det kan bli sådana siffror här. Enner Valencia, vad tänker ni om honom? Ja, men kul och häftigt. Jag tycker att han visar ju upp. Jag har ju sett honom del när han var i West Ham. Men då var han väl inte riktigt på den nivån som vi såg igår. Men det säger ju en del ändå. Alltså, där skickar du in en offensivt skicklig spelare. Mm. Och då straffar man ett sånt här lag. Jag tror ju att nu kommer han, vet du, Qatar att möta Holland, de kommer att möta, jag slänger lite mellan Holland och Nederländerna. Och även Senegal då, visserligen utan så hade man det, men det finns annan offensiv kompetens där. Mm. De bör kunna bli ganska ordentligt straffade. Och det man undrar då är ju hur det här laget har kunnat vinna. Att de vann asiatiska mästerskapen är ju väldigt märkligt. De slog alltså Japan i en final. Och Japan, det finns ju en del kvalitet i det laget. Så det är märkligt. Men det var väl dit pengarna gick. Ja. det var slut. Urladdningen var där. Ja. Ja, men exakt. Hörru du, vi lämnar den matchen lite som hastigast och går vidare på andra headlines. Vi har ju haft kontakt med Östersunds FK och liksom lite grann hur det går för dem att få in sina 10 miljoner. Och sista dagen är idag. Och vi smsade ordföranden Tom Prips igår, som vi ringde upp förra veckan för att höra hur det går med insamlingen. Men vi fick svaret, har ingen nytt att komma med. Och på frågan om de kommer spela Super nästa år fick du svaret. Har ju hela, för de som kollar nu då, så ser ju de sms-historiken här. Men inte de som lyssnar. Nej, bra. Precis. Men snälla, fråga licensnämnden och inte mig. Det är där det landade. Så att egentligen borde man ju kolla med licensnämnden. Men väldigt offensivt svar från dem. Du tar ju inte med allt där i, när du läser upp det då. Men vår redaktör Otto, han får ju lite utskällningar här också, ska sägas. Ordna med din message. För att han hävdar ju då, Tom Pripp här, att det är... Otto har raderat historiken. Men det gör man väl på sin egna telefon. Ja. Det är väl inget man kan göra på någon annan. Nej, jag hoppas att man inte kan göra det. Det hade varit bra för sig. Skriva massa dumma saker och ta bort det där. Du går in och tar bort det. Nej, det tänkte jag. Då tar jag bort det. Du kallar mig för det här. Nej, det är redan borta, så det kan du inte visa upp. Nej, jävligt bra. Så att, ja. Nej, Tom är offensiv. Jag vet ju hur det känns när man fattat mycket pengar med kort tid kvar. Så Rickard Jonsson från licensnämnden då textade Otto och igår kväll fick då svar. Vi kommenterar inte enskilda klubbars licensärenden. Vi är fortfarande i processen vad gäller licensarbetet. Angående din fråga får jag hänvisa till klubben. I annat fall får du avvakta licensnämndens arbete och beslut som kommer att kommuniceras i slutet av november, början på december på SVFFs hemsida. Vänlig hälsning, Rickard Jonsson, ordförande licensnämnden. Så att de kör ju någon form av tillbakakaka på oss. De kastar oss mellan båda två. En av dem bör ju veta hur det ligger till. Mm. Eller kanske båda. Men här, ingen vill berätta det. Ja. Men han var lite men det märks ju att herr Pripp är pressad. Ja. Ja, och att Rickard här är inte pressad, Jonsson, på licensnämnden. Han är mer att det här är ett ärende som vi håller på att hantera. Vi prova att anklaga Rickard för att ha raderat vår historik. Ja. Att vi bara skickar vidare den bollen också. Ja, just det. Vi har inte ställt på frågan. Varför skriver du ut till oss för? Ja. Jävla idiot. Du kan ta din jävla nämnd och dra helvete. Vi inte ens intresserar hur det går. Vad pratar du om? Jag sover. Och sen nästa grej är lite upprört nu vid middagstid. Ja. Hör din jävel, varför har du varit inne och raderat mina meddelanden? Ja, verkligen. Vi ska dra igång någonting som vi inte behöver dra igång här. Det var exakt. Kul. Mm. Du, 2021 anklagades Ebba Busch för att stulit sitt tal från Kamala Harris. Kommer du ihåg det? Nej. Svak mina. Ja, att hon gjorde ett tal och så tänkte alla, men det här var bra. Hon använde en viss teknik runt det hela, men då visade det sig att det var gjort innan då. Och nu riktas anklagelser mot FIFA-basen Infantino för att han har stulit från New Yorks forne guvernör Andrew Cuomo. Kommer du ihåg han? Han var ju ganska offensiv i samband med pandemin.
Ja. Även en referens som flyger mig över huvudet. Ja, ja, det är för att du kanske inte hänger med i nyhetsflödet. Ja, det spelar nog in såklart. Nej. Det är jobbigt när man kör såna här saker som alla borde ha koll på. Ja. Sitter man med två stycken muppar. Ja, då är det alltid jobbigt. Mm. Men då är frågan så här. Men då landar vi då i att Infantino skäl ifrån Ebba Busch blir då nästa fråga. Jag ska se om ålänningen här hakar på. Hänger med. Andrews. Ja, vi börjar med Andrews då. Kom igen, min gode vän. Normalt sett är det Afrika som tappar. As a New Yorker, I am a Muslim. As a New Yorker, I am Jewish. As a New Yorker, I am black. I am gay. I am disabled. I am a woman seeking to control her health and her choices. Because as a New Yorker, we are one community. Det var ju Infantino. Nu ska vi Andrew Cuomo. Nu ska vi lyssna till Infantino. Han var ju inne på samma känsla utav tal när han höll sitt det bizarra talet som han höll denna Infantino som han ändå trodde skulle vara lite vettigare än galningen som var innan Sepp Blatter. Nu ska vi lyssna här. Today I feel Arab. Today I feel African. Today I feel gay. Today I feel disabled. Today I feel a migrant worker. Det här har det gått varvet runt. Mm. Det är ju helt galet det här. Ja. Och Infantino när han säger today I feel disabled. Ja. Today I feel gay. Ja. Den är så sjuk. Det är bland det sjukaste. Alltså utav så stora... Vore det inte fint om han blir fängslad nu? Han är ju homosexuell. Ja. Det vore ju verkligen twisten på det här. Ja. Eller hur? Buras in. Kan vi från Fotbollsmorgon ringa och polisanmäla Infantino? Han får inte vara homosexuell. Nej. Där nere. Där nere. Det vore jätteroligt. Ja. Kan vi sätta finnen, eller ordningen på det? Ja, vi skickar ner honom. Ja. Eller bara ringa. Man måste kunna måste ha en sån här 1-2 Qatar. Typ, hello, my name is Victor, I'm from Åland. Ja. men att han också det med det uttalandet kliver ut och säger då att han är homosexuell samtidigt då som Harry Kanes. Det blir intressant att se vilken bindel han har på armen idag då. Mm. Den här One Love-binden då som förbjuds. Det är ju, det vill man ju, det ska ju vara följdfrågan till Infantino nu. Ja, du var homosexuell igår. Eller du är ju, precis, igår var du homosexuell, men idag förbjuder du... Idag förbjuder du det. Eller du kände dig homosexuell. Det är också så himla... Nu fattar jag att han är så mycket sämre på engelska. Men det är så en extrem skillnad mellan de här två. Han gör ju alla fel, verkligen. Ja. I den situationen han sitter i också. Nej, det är så dåligt. Det är så klantigt. Bara ur PR-synpunkt. Hur tänker? Har han inget team? Jag skriver det här. Han lyssnar inte till sitt team. Alltså, i känslan. Han kör ju bara sitt race här. Och inget är genomtänkt. Nej. Ni såg en bild här tidigare när Messi och Ronaldo sitter och spelar schack. Mm. Cool bild, eller hur? Ja, otroligt ball. Jag tyckte den var... Ja. Det är coolt att få de två i en sån här kampanj. Det vet ju att den där fotografen och Louis Vuitton har väl varit ute med, var igen inför VM 2010 med Zidane, Maradona och Pelé. Ja, det är ett fotbollsspel. Ja, precis. Jag vet i alla fall att det var den här kända fotografen som jag inte kommer ihåg namnet på. Mm. Men han eller hon var med och fotade även den gången. Jag tror att det var Louis Vuitton. Här har ju dock den här bilden på, det är Valencia va? Som de har in i bakgrunden. mäktigt. Och vilken och liksom styrt upp det. Ja. Där de liksom de tar grundbilden och sen så lägger de till en vadense. Men vilken genomslagskraft såklart bilden fick också. Ja, jag sitter och funderar lite grann på hur fan de har hamnat och de har hamnat i själva schackspelet. Ja, det är många som reagerade på det. Ja, jag fattar det. Var är de på väg? Jag är ingen schackgubbe även om jag kan regla hyfsat. Så jag la väl inte märke till det, men vad klantigt av dem att hålla på. Men de vill väl ha det. Det kanske också var meningen. Alltså då är ju, om det är meningen,
då är ju världen för svår för mig att förstå. Ja. Hur kan det vara gynnsamt att båda ser framstå som idioter? Ja, jag vet. Att de är med på det tåget. Det känns så här. Ja. Eftersom ni är två idioter så ställer vi ut dem så här. Ja, exakt. Eftersom ni är så dumma huvud och inte kan själv. Nej, ni kan ställer bara, vi bara ni kan ju bara spela fotboll. Exakt. Ni kommer då inte fatta vad du går ut på det här. Nej. Och de bara, okej. Ja. Men det är väldigt tydligt tycker jag, eller jag tolkar att det är taget i två olika tillfällen. För att, ja, de har inte träffats. De har inte det. Nej, men jag frågar dig. Då vill man väl visa det genom att det inte ser ut som att det kan vara ihopklippt. För att de gör samma reklamkampanj är ju sprängstoff. Ja, verkligen. Och då tänker jag att de behöver kanske inte så här sitta i varandras knän, men kanske hänga på varandra lite. Men lite så här bakom kulisserna bilden när det här skedde liksom. Det hade ju också blivit helt enormt, men det är ju som... Men vi vet att de inte har träffat. Nej, nej, det vet jag men inte. Men vi tror inte att de har träffat. Och min gissning är att det har ju inte skett, va? Att de har gjort någonting tidigare. Jag har något minne av att Ronaldo möter Neymar i en boxningsmatch i något sammanhang för en reklamkampanj. Men jag har inget minne av att de har gjort någonting tillsammans förut. Men jag tror att de har ett kontrakt att ska vi göra det tillsammans så ska båda ha 5 gånger så mycket betalt. Alltså för att bygga upp den här... Alltså den får inte rasera så mycket. Alltså det här blir ju cool för att det aldrig hänt förut. Nej. Jag tycker den här kryddan är ju det här VM:et har. Att det här är sista dansen för de två största. Ja. Eller bästa. Största är ju Maradona. Men och är det som så att Leo... Kärna är väl störst? Ja. Om Leo, ska man säga. Man ska ju inte säga Leo, nej, har vi fått lära oss. Leo Messi. Om det är han som lyfter bucklan. Då blir han ju världens största idrottsman genom tiderna. I lådan som de spelar på den här Louis Vuitton. Det är där de har VM. Okej. All right. Mäktigt. All right. Ja, det är så coolt. Ja, alltså, det är alltså pokal. Det är ju... Du berättar nu, för jag tror inte de hörde ut vad vår kompis... Nej, okej. Okay. VM-pokalen ligger ju i den här lådan, Louis Vuitton-lådan, och det är den de spelar om. Ja, det är ju såklart inget schackbräde. Men det kanske, om det är symmetriskt så kanske det är det ändå. Men om någon av dem vinner så blir ju det hade ju varit fräckt. Dessutom, bara en liten grej, Robin. Mm. Nu blir det väldigt nördigt och Jesper kommer inte förstå, för han kan inte schack. Kolla på de där gubbarna. De står ju liksom inte i rutorna. De står ju liksom i skärningspunkten mellan 4 rutor emellanåt. De har liksom bara ställt ut dem. Gnugga händerna nu. Alltså om det är planerat så är... Till och med det är planerat. Ja. Ställer de inte ens på fel rutor, utan mellan rutor. Ja, nej, det där... bästa med bilden än så länge är ju att Enner dyker upp där bak. Mm. Att Fenerbahce är så mäktiga. För den utan är ju helt... Den blir lite tråkigare utan Enner. Enner är ju lite rolig. Han står ju och man ser att han fattar ingenting om schackspelet. Han är bara glad över att få vara i samma rum som dem. Ja, att han är VM:s stora kung hittills. Ja, efter en dag. Det roliga är ju när Lasse Granqvist säger det att typ kungen och det har gått 30 minuter. Att han satt stort avtryck på detta VM. Man bara, det har gått 30 minuter. Men så låg han ju ner i backen hela tiden. Han var skadad också hela tiden. Men ändå, 30 minuter. Det ska summeras efter en månad. Så här är det. Vi har ju ett samarbete tillsammans med ATG. Och man måste vara 18 år och över för att spela. Och om man har problem så finns stödlinjen.se, Jesper. Mm. Och ATG Fantasy finns ju som löper på miniturneringar under mästerskap eftersom de som vill krydda matcherna. Ja, alltså, oj vad jag har blivit torsk på det här fantasyspelet. Alltså jag tycker det är så kul alltså. Jag är ju alla vet ju att jag är en fantasynörd. Mm. Det är väl liksom, det vet de flesta. Men jag verkligen gillar de här små minispelen. Så det vill jag slå ett slag för, att man kan gå in och spela de här minispelen. Jag är med också för hela turneringen. Fick en bra start igår med han Preciado, alltså högerbacken i Ecuador som skickar in inlägget till Valencia. Honom har jag i mitt lag. Va? Så att jag fick ju både hålla nolla och poäng för assisten. Så bra start för mig i den stora turneringen. Men jag tror jag ska krydda lite idag också med de matcher som spelas idag måndag och imorgon tisdag. Men annars har jag också den här Big Nine då. Som jag har knåpat ihop inför matcherna som spelas fram till onsdag är det väl som den här kupongen sträcker sig till. Och det är lite smålurigt, men jag tycker mig har fått ihop en bra kupong här som går att rygga. Mm. Och det, eller köpa en andel. Ja, det kan man ju göra. Totalt blir det 7 kuponger under VM och första matchen idag är Senegal-Nederländerna med avspark 17.00 som är samma som spelstoppet. Och man kan då gå in på
på dob.one och hitta det, och finns även på /ATG och finns även på ATG såklart. Yes. Där och rygga Jespers spel. Vore det fint att börja här med en nyrättare här, att vi sätter den här kupongen. Jag har bra känsla här. Ja. Då går bubbelstaffettpinnen vidare. Ja, men verkligen. Så blir det. Vilken var svårast här? Nej, men det är väl mitt wildcard. Jag tycker USA och Wales är ovisst. Alltså, jag har ju... Wales kan man väl ganska bra. Men USA har man ju... Jag har ingen koll på USA. Det är nästan Katar-varning på så svag koll jag har på dem som lag. Alltså, jag känner till många av spelarna. Men vad är formen på dem? Många av de här spelarna som är i större klubbar i Europa. De är inte helt ordinarie. Liksom... Aj, Beerholter känns inte klockrent. Aj, USA är ovisst, de kan vinna den här gruppen. De kan komma fyra, det är stökigt. Men den har ju fått ett wildcard då. Man har ju ett wildcard på sig. Och sen tycker jag även, vilket ju kupongen visar, att Mexiko-Polen är ovisst. Jag var inte, nu vet jag, genrep mot Sverige. Men Mexiko såg inte bra. Nej, jag tycker verkligen inte det. Jag tycker verkligen inte det. Och det finns en världsspelare på den där planen, och han bör bli avgörande i form av Lewandowski, som jag fick i mitt Panini-album igår. Oh, vad härligt. Jag köper det till grabben. Ja, du kör på... Ja, men till grabben. Ja. Han försöker säga någonting till mig. Ja. Men du är nöjd med den här? Du är ju ganska bra på det. Ja, det svarar jag på onsdag om jag är nöjd. Men på förhand är jag nöjd. Ja, vad härligt. Mm. Jag är nosig. Jag har haft 8 rätt så många gånger nu. Så att nu, jag är trött på 8 rätt. Jag vill ha 9 rätt. Ja. Du vill sluta vara Sven Melander helt enkelt. Ja, verkligen. Det är Sven Melander och jag. Det är Nylander, jag säger Melander. Melander, ja. Nylander. Nej, jag hörde att du sa Melander, men jag tog in Nylander. För det är ju referensen när man snubblar på mållinjen. Exakt. Melander. Du fixade inte Melander-referensen. Jo, men jag förstod inte. Ja. Men Nylander hade du koll på, om jag skulle säga, eller hur? Just det. Nej, tvärtom. Jag vet ju, jag har ju mycket mer koll på Sven Melander, men jag förstod inte varför han faller på mållinjen. Nej. Det var det som gick... Men vet du varför Sven Melander faller på mållinjen då? Nej, han är väl så klantig då. Han kommer alltid fyra. Kommer alltid fyra? Ja. Och Robert Kronstein kommer alltid 8. Ja. Viktigt att lägga till. Ja. Just han tog sig till final, men kom sist. Ja. Och var aldrig med i kameran när de passerade mållinjen. Fan, hängde inte med de andra. och varje år så var det... Men hur känns det så här? Men i år känner jag att nu har jag chansen. Lite Johan Wissman över det hela också. Han var ju också, han rök ju rätt ofta i semin dock. Ja. Men när han var i finalen så... Det var ju nästan som han blev varvad inomhus-EM där på 400 meter. Men, de riktigt snabba gubbarna tog han på sista loppet. Och det här med att man ska springa avslappnat och stort liksom. Ja, det var inte han. Ja, det är så kul med friidrottslopp för att alla sliter ju lika mycket. Ja, några är bara snabbare. Men han, det blir deppigt på något sätt. Grycksbo Expressen, Eriksson hette han efternamn, också då skulle vara jättesnabb. Kommer ihåg, det var så här intervju med honom inför något mästerskap, att han känner sig i riktigt bra form. Jag vet så. Det blir så jobbigt att sitta och kolla på de kvalloppen. Ja, när folk joggar. Men det var inte Peter Karlsson då? Nej. Kommer du ihåg honom, 100 meters löpare? Ja. Som ju sprang, han sprang under 10 sekunder en gång. Och det var ju orkan. Man behövde inte springa. Man tog under 10. Det var lite mycket vind. Att kunna säga att man har varit under 10. Alla vi andra var ju såhär, kom igen för fan. Min mormor hade fixat det liksom. Vi bara ställde ut henne på banan där. Så hon blåste in på 9,70. Men det var härligt. Det var mäktigt. Han gick långsammare om man föll 100 meter. Ja. Härligt! Vi är alldeles strax tillbaka med bland annat Samuel Brolin, John Allbåge, Eija Fjodorov och mer om matcherna framöver. Och att du ska gå tidigare idag, Jesper, så tack för idag. Tack. Har du också fotbollsfeber? Höj tempen ytterligare. Spela på VM hos ATG. Nej, men tack.
Då är vi tillbaka i fotbollsmorgon. Vi har gjort lite förändringar i laguppställningen, Robin. Byter i halvtid, det är aldrig ett gott tecken. Kanske, när man har haft en svag första halvlek, då ryker man. Vi välkomnar in Fabian Ahlstrand. Tack. Min ofrivillige vän och sidekick. Hur mår du? Bra. Hur har helgen varit? Den har varit bra, den var lugn. Är du taggad att fotbolls-VM är igång? Är det samma taggning? Nej. Men det ska bli lite roligare idag med lite bättre matcher. Men jag var inte supertaggad igår. Var ni det eller? Nej. Nej, inte alls. Nej, den ni hörde sig inte alls med en mäktig stämma är Samuel Brolin. Välkommen hit. Målvakt, tillhör AIK men har spelat i Mjällby de senaste två säsongerna och gjort det väldigt bra. Och berätta nu, vad är känslan kring fotbolls-VM? Jag och Fabbe pratade om det på vägen hit, att den är väl inte, stämningen är inte riktigt där som det har varit de tidigare gångerna i alla fall. Känns som att det måste vara den sämsta VM-premiären på länge, på förhand, och det blev väl det också med facit hand. Stämmer det att du är från Lisch, att du är född i Lisch, Lidköping? Ja, jag är född där men jag är inte uppvuxen där. Jag flyttade hem till Stockholm när jag var kanske en månad eller något sånt där. Ja, det var ju tur för dig. Ja. Jävligt stökig dialekt där. Ja, det var jobbigt annars. Ja, på så många sätt. Men har du någon, för att Lidköping blev lite stort här. Om det var någon division 6-gäng som var därifrån så pratade vi om det, och då är smeknamnet Lisch och så. Men hur är din kontakt, hur är din relation, har du släkt i Lidköping? Ja, exakt. Farsan är därifrån från början. Så farsans sida av släkten bor kvar i Lidköping och där omkring. Hur har det varit att, jag tänkte vi ska prata lite grann om din karriär. Du är ju, tillhör AIK. Har liksom aldrig fått en ärlig chans i AIK. Hur är relationen däremellan mellan dig och AIK idag? Med tanke på att du har spelat och gjort det väldigt, väldigt bra i Allsvenskan. Känner att i din ålder så kanske man vill fortsätta spela. Hur går diskussionen med AIK? Det är klart, jag har alltid ambitionen till att spela liksom i AIK. Det har alltid varit mitt mål. Och det har alltid känts som att det har varit en ömsesidig tanke. Men Sen tycker jag väl det har funnits kanske två tillfällen där man har kunnat ta tillfället i akt att kanske satsa på mig. Först när Oskar blev såld. Linnér skulle vi säga. Ja, Oskar Linnér. Och så väljer man att ta in Jakob Haugard. Då kanske var det för tidigt skede för mig att kliva in redan då. Fast han var inte bra alltså. Jakob Haugard? Ja, han var ju. Efterhand så var det inte en supervärvning. Men han var bra på träning. Han hade otrolig vänsterfot. Ja, men det hade han ju. En helt sanslös vänsterfot hade han. Fast min grej är att målvaktet först han ska rädda bollar. Ja, så är det. Tack. Ja. Det är inte oskuld, utan den regeln ska finnas kvar länge tycker jag. Tack. Men han var bra på förhand i alla fall. Sen så gick ju det som gick. Och så fanns det väl ett tillfälle nu i vintras kanske. När man valde att förlänga med Nordfält. Men samtidigt om man ska se från AIK sitt så svårt att motivera att inte signa målvakt som Nordfält på ett längre kontrakt om man ges möjlighet till det. Så att det är inga hard feelings från min sida, men det är klart att det är klart att jag hade sett mig själv att jag hade gärna stått där i år och fightats, men man får se, det är en tuff bransch och då får man hitta andra vägar att utvecklas. Har du kommit fram till de här sakerna i efterhand eller är du så rationell i stunden också? Förstår du frågan? Ja, jag vill ju tro att jag är ganska rationell, att jag liksom inte blir så helt levrad och känner att fan och sådär, utan jag försöker liksom hålla mig sansad och bara glida med och göra det bästa av det. Jag tror att om man tar allting för hårt i denna värld så är fotbollsvärlden en tuff värld, för man kommer alltid ha motgångar, så att det gäller att liksom handskas med dem på rätt sätt och bara växa av det. Rationell nog att ta bilen då också. Ja, fick en liten varning här från Fabbe. Men jag lyckades fickparkera utanför i snön. Så att, ja, och det finns så mycket plats som smälts idag. Så att det, om man ska köra bil någon dag så är det kanske idag. Ja, det är det man ska göra. Yes. Inga konstigheter. Ja, bara ta ut bilen ut på gatorna och vägarna. Det är bara att köra. Men det är helt fritt. Det är bara att köra. Andreas Brännström som tränade Mjällby förra säsongen har nu skrivit på och ska träna AIK nästa säsong. Det är AIK som du tillhör. Det känns väl ganska positivt för dig med tanke på att han har valt att satsa på dig under året? Ja, det är det kanske på förhand, men sen samtidigt så har jag bara ett år kvar på mitt kontrakt. Och det kanske inte är så mycket upp till Brännström att avgöra vad AIK som klubb ska göra med mig.
han hoppar ju på tåget nu sent, tänkte jag säga. Men för min del är det ju det i alla fall. Mm. Så jag vet inte hur mycket han kan påverka oss. Men har du surrat med Mjällby någonting? Att men jag kör vidare här nere nu. Jag blir en del av Listerlandet och minkar och ja, det har ju varit senaste två åren. Ja, exakt. Jag har varit en del av Listerlandet. Ja, men du menar på riktigt? Ja, på riktigt. Att du liksom committar dig dit ner. Ja, nej, det är klart att jag har ju pratat med Hasse Larsson. Så. Men samtidigt så är det en... Jag vet inte, jag har ett år kvar på kontraktet som sagt. Så att då är det ju att Mjällby ska köpa mig i så fall. Jag tror inte AIK vill jag släppa mig på lån sista året på kontraktet. Och sen släppa mig Bossman om ett år. Så att det är en del saker som ska falla på plats innan ett eventuellt lån till Mjällby. Eller då om de ska köpa mig, så är det någonting som får göras mellan klubbarna. Du, vill säga, vi skiter i AIK. Ja. Du får välja helt fritt. Mm. Vad ska du liksom så här, givet var du någonstans är i livet, i karriären och liksom erfarenhetsmässigt. Mm. Vad ska vara som där drömgrejen? Här kommer jag kunna gå in, här kommer jag lira och det är bra nivå för mig. Du menar nu, alltså nu i vinter. Ja. Du får svara Djurgården. Nej, inte Djurgården just nu kanske, men eller någonsin. Men jag vet inte, jag har ju varit sugen på, jag tror dansk fotboll är jäkligt het just nu, på väg uppåt, så att jag vet inte, någon okej klubb där eller något liknande. Någonstans där jag känner att jag får utvecklas och får speltid, det tror jag är privat. Sen får man ta det andra liksom, får lägga upp en plan för att komma så långt som möjligt i min karriär. Och någonstans så känner jag att steget att ta nu är verkligen att få speltid. Mm. Det är prioritet. Hur mycket kollar man också kring målvaktstränare, vilka som finns där? För jag vet att man har hört lite större klubbar och större målvakter som har sagt att det har varit viktigt att få en viss tränare, eller att en viss tränare har hjälpt dem väldigt mycket. Jag vet att Alisson Becker pratar väldigt mycket om målvaktstränaren i Roma till exempel, hur han förändrade honom. Robin Olsen pratar om honom också, att han, liksom, han var väldigt tydlig med hur han ville att hans målvakter skulle spela. Och det tog ett tag innan man liksom lyckas förändra sitt spel. Ja. Finns det någon sån tanke om när man väljer klubb som målvakt, att vem är målvaktstränare? Vem kommer jag samarbeta med? Ja, det är klart att det spelar in. Jag tycker generellt att man har ganska dåligt koll på målvaktstränare runt om. Jag kan liksom inte namnen i de olika klubbarna och sånt. Men det är klart att det spelar roll. Nu har jag varit i Mjällby 2 år och haft 2 olika målvaktstränare. Och jag har haft Kenny i AIK och Kenny Stamatopoulos. Så jag har ju fått se hur stor skillnad det är mellan målvaktstränare, både positivt och negativt åt alla håll liksom. Så att det är klart man vill försöka hitta någon som matchar en på något sätt. Men jag gillar någonstans det Haaland sa när han gick till City, att han valde inte City på grund av att Pep vill ha honom, utan det handlar ju om att alla runt omkring klubben ska vilja ha honom där, för att en tränare kan försvinna. Och det är lite samma med en målvaktstränare, kanske inte lika flexibelt, men någonstans så kan målvaktstränaren försvinna, och då vill jag fortfarande känna att min plats är intakt. Mm. Så det är klart att det hade varit dröm att hitta en målvaktstränare som man matchar bra med och som man känner kan pusha. Men det är kanske inte det som kommer i första hand. Har man också en plan för hur man ska slå sig in i landslaget? Eller kommer det som en konsekvens av att det går bra i klubblaget? Ja, jag tror inte att du kan kanske hitta, om du vill sträva så högt upp som möjligt i ligasystem, alltså i ligor ute i Europa, så kanske det ger dig större chans att spela i landslaget. Mm. Men sen är det också så här, om man ska tänka framtidsmässigt, vad är bäst, att spela i en toppklubb i en lite sämre liga eller spela i en mitten/bottklubb i en bättre liga? Jag vet inte. Jag kommer inte lägga i beakt vad som är bäst för min landslagsplats. Nej. Där. Utan jag tror ändå att jag tänker på min sportsliga utveckling och vad som är bäst för mig klubblagsmässigt i längden. Och sen så tror jag att, som du säger, landslaget blir en konsekvens av det bara att man... Men du menar att det skulle kunna finnas en motsättning i vad du som bor bäst för din karriär och vad som ger störst chans till en landslagsplats? Ja, det tror jag just nu. Mm. Alltså jag tror att det är bättre att spela någonstans där man kanske i svensk media syns, om det är rimligt att säga så, att på något sätt rapporteras om i alla fall. Mm. Kontra att spela i ett topplag i en liga som är helt ointressant för Sverige. Mm. Nu vet jag inte om det är så, men det är en spontan känsla bara att jag tror att det genererar mer tryck utifrån att pusha sig in i landslaget kanske. Mm. Jag och bland annat David Mitov Nilsson, vi brukar skriva till varandra och var ganska upprörda över bristen på målvaktskompetens när målvakter ska värderas. Okay. Utifrån matcher eller situationer eller vilka mål man släpper in eller det här borde ha tagit. Mm. Är det någonting du har noterat också? Ja, jag kan hålla med. Jag kan ofta tycka att det är saker
som vi målvakter kan enas om, men som många andra med ett lite mer amatörmässigt öga kanske inte ser på samma sätt. En typisk sån grej är den här försvararen ska hålla ena stolpen och jag ska hålla andra delen av mål, att man vill ha hjälp av en försvarare. Nej, så kanske man fuskar lite åt ett håll och sen så slår forwarden försvararen i det hörnet. Men då ser jag dum ut för jag har felpositionerat mig ute efter att jag litar på min försvarare. Mm. Sån grej tycker jag ofta liksom inte uppmärksammas. Eller ofta inte syns till målvaktens fördel, utan det är ofta målvakten som ser dum ut och som uppmärksammas som lite sämre i situationen. Klassiken när försvararen öppnar benet. Ja. Exakt. Ja, men det är men den syns ju oftare kan jag tycka. Ja. Det är jobbigare när den går förbi försvararen på annat vis, inte mellan benen. Nej. Och så tänker man, kunde inte målvakten tagit den där, men så ska man veta liksom att om man inte kan lita på sin försvarare eller vice versa, då blir det jobbigt att spela försvarsspel och rädda skott. Men är det inte lite märkligt att vi typ aldrig haft så här målvaktsexperter i tv-studios och sådär? Alltså vi tar in domare ibland och sådär, Jonas Eriksson till exempel, men Per Hansson är den enda. Ja, ah, okej, okay, sant. Alltså, men det är väldigt få som har varit. Sen var ju Thomas Wernersson back in the days på fotbollsspel, men han tappade ju målvaktsperspektivet ganska tydligt. Det var ju liksom inte mycket till hjälp där, utan han hängde ju bara på liksom såhär, den där ska han ta! Mm. Det ska han inte alls det. Men Per Hansson är ju intressant. Ja, och det tycker jag är intressant, för att då får man in ett sånt perspektiv. Men rent generellt sett så är det jävligt raljant runt liksom såhär... Jag vet att det hamnade en diskussion kring Martin Åslund några gånger om målvaktsagerande. Så målvakten måste göra vissa saker. Alltså det är liksom i ABC-t. Ja. Du måste agera på det här sättet. Om du inte gör det så har du mindre chans procentuellt att rädda bollen. Ja. Men du kommer se dum ut om... Ja. Men du måste göra det liksom. Så, nej, de gör fel. De gör det ditt och rattan. Och sen har jag försökt förklara för folk, fattar ni hur jävla snabbt det går? Ja, alltså vet, ett skott utifrån, det kanske inte är så farligt, men en liten touch på någon. Det knappt syns, men det ställer jävligt mycket. Ja. Jag brukar alltid säga att den sista touchen tar, om det är någon skarv eller liknande, det är ju egentligen som att personen skjuter därifrån. Mm. Man får liksom omplacera skottet från där sista touchen tas. Samma sak om man är skymd, så får man liksom... Måste tänka i målet så att det blir som att någon skjuter i samma hastighet fast från där man ser bollen. Så att om jag inte ser bollen förrän den passerar straffpunkten, då är det som att någon bankar in en straff på mig. Mm. Det är ju liksom, man är rätt chanslös om man inte tjuvar på en straff, så det blir lite samma sak om det är ett långskott. Exakt, och det var så roligt för att under rätt lång tid så hade jag hört olika studios som gnällde på målvakten. Så var det någon match när, jag tror att det var Espanyol som fick någon snubbe utvisad, målvakten. Och så fick en utespelare gå och ställa sig i mål. Och så blev det en frispark, alltså ganska långt utanför straffområdet. Som då motståndaren sköt på mål då. Och den där stackars utespelaren rörde sig inte en centimeter. Han bara frös fast när bollen kom. Mm. Och då blev man så här, men fler borde ställa sig i kassen och se hur faktiskt fort det går. Och det här var ett enkelt avslut som gick ganska tydligt in. Får jag flika in det så här, vi gjorde faktiskt det i Mjällby nu efter säsongen. Det var lite kul, vi hade fystester efter säsongen. Och så efter det så tänkte vi, ja vi kan dra ihop ett litet smålagsspel. Så då var jag och Noel Törnqvist som har varit andra målet nu och fick stå här i sista matchen mot Djurgården. Vi spelade utespelare och så ställde vi två utespelare i mål. För att få se liksom, så får de testa på det. Och de sa ju det efter att när det är smålagsspel så blir det mycket närskott och vinkelskott. De bara, det var ju hemskt. Ja. Så då bara se att nu kommer någon ladda på här och bara ta i allt vad de orkar. Liksom, jag ska bara stå här och typ hoppas bli träffad. Ja. De liksom, de ramlar ju bakåt och följer ihop som en köttbulle och bara akta på sig. De sa att det var... Då led de med oss och kunde liksom förstå att det är inte så jävla kul liksom, alltid. Har man en turordning, det David beskriver, när röda kortet kommer på en keeper? Har man en plan då, eller dyker det ofta upp situationer? Jag vet inte om vi hade det i Mjällby. Mm. Jag vet att i U21 så hade vi liksom Jakob Ondrejka, vet jag. Han stod någon träning så här efter och tog skott för skojs skull. Och så sa vår målvaktstränare i U21-landslaget, är från Elfsborg också, Linus. Och han sa att Ondrejka hade varit målvakt när han var yngre eller någonting. Så, här, så sa han på skoj, om det händer någonting så är han vår backup. Ja. Så, här. Så att då fanns det. Men jag har aldrig varit med om liksom någon som seriöst har liksom en plan. Liksom, tredje målvakt i värsta fall. Den här. Det har jag inte, men det är som brandutgången på flyget. Det är bra att veta vart de finns. Ja. Om det är krisen. Men något som också är konstigt som fortfarande är ganska mycket. Det är huvudtränarnas ganska ovilja och ointresse för målvakter och liksom målvaktsträning. Vi har ju hört flera gånger runt landslaget hur Janne säger så här, nej, det där sköter Mats. Alltså vet så här, att, men för fan Janne, det är du som är huvud
ansvarig för det här. Visst att Mats Elvendal som är målvaktstränare är den som är målvaktstränare, men det är konstigt att den, tänk man ska säga så här, högerbacken, det skiter jag i, det fixar Peter Wettergren, ja. Jag bryr mig inte alls om vem han tar ut och spelar där, utan det får någon annan resonera, det skulle inte hända, men just målvaktspositionen så känns det som att det där är strunt, ja, att det är någonting annat, ja. Är inte det märkligt? Jo, jag köper resonemanget. Jag kan ibland känna, nu var Brännström väldigt bra på det. Men jag kan ibland känna vissa situationer jag har haft i klubbar att man blir väldigt lämnad åt målvaktstränaren. Mm. Och det är ju positivt att man har en bra relation med sin målvaktstränare. Men jag kan samtidigt känna så att, jag vet inte, om man har individuella samtal till exempel, så kan det ibland vara att målvaktarna inte har samma, alltså lika ofta, lika frekvent individuella samtal. För att man tänker, ja men du pratar ändå med din målvaktstränare varje dag. Mm. Du har en personlig tränare som bara ni tre har. Och det är klart att det är en liten lyx där, men jag tycker inte man ska tappa det andra. Nu vet jag inte hur det ser ut i landslaget, men jag tänker klubblagsmässigt att jag tycker det är naturligt att huvudtränaren ska ha samma relation med en målvakt som han ska ha med en mittback eller en forward. Precis som du säger. Och jag vill säga det som fortfarande man ser på träningar högsta nivå, det är typ att tränarna är så här, nu får ni bryta, alltså det, den här målvaktsträningen är inte lika viktig som den andra som de håller på med, utan att där blir det typ, nu får ni komma upp nu, vad fan, skyndar du på, vi ska köra. Alltså vet så här, det här är en träning som pågår här borta. Ni måste kunna göra upp det här innan. Vad vill ni få ut av målvaktens träning idag och när ska de kliva in i den andra verksamheten? Inte nyckfullt bara kasta in. Händer var dag, kan jag säga. I alla klubbar jag har varit i så är det alltid att målvakten säger, idag har vi 30 minuter. Så kollar han klockan och säger, men nu kör vi igång. Och så har det gått 24 ibland. Mm. Och så säger man, nu ska ni in. Så bara, jag hade en övning till typ. Exakt. Eller tvärtom. Gått 30 minuter så är vi klara. Och så bara, vad fan, nu väntar vi här. Så får man vänta i 5 minuter och bara stå där och kolla med de andra tränare. Ja, det är helt otroligt. Vi har med oss John Allbåge. Och för er som kanske inte känner till honom så är han ju före detta målvakt på elitnivå. Och idag då, efter karriären, så driver han någonting då som jag har följt lite grann, en målvakts, John, får man säga, skola eller utbildning eller extra fokus på målvakten. Ni åker runt och har lite camper. Vad ska du sätta för etikett på din verksamhet nu? Nej men, hej förresten. Hej, god morgon. God morgon. Nej men det stämmer. Jag har ju haft verksamhet, om man säger, sen jag själv var aktiv. Nu jobbar jag som målvaktstränare i Sarpsborg och har lämnat över lite mer själva målvaktstränarverksamheten till min kollega Johan Wahlund som är extremt duktig också. Vi kamperar ihop också, även Dusan Babic som är ny målvaktstränare i Värnamo, så det är kvalitetsgrabbar där. Men det vi har gjort är att vi har sett behovet som finns där ute i föreningarna sen många år tillbaka, i och med att jag är verksam som aktiv och vet hur det fungerar, och Johan och Dusan har jobbat som målvaktstränare i lite lägre nivåer och vet ju hur stor brist det är på kvalitativ målvaktsträning. Och det ni pratar om här, att målvakten får den, vad ska man kalla det, för kärleken och det fokuset den behöver. Så vi har ju, man kallar det för hyrt ut tjänster, föreningsverksamhet har vi jobbat med, eller jobbar med, och så sen har vi även haft fasta camper då, framförallt på lov och bland annat lite sådana saker. Och vi har ju mest huserat i Västsverige, även om vi har varit på lite andra ställen också, ute Närkeområde, lite i Bohuslän och Halland och så vidare. Så vi har ju haft, sen vi startade, kanske i runda slängar 500-600 målvakter per år i princip. Och det vet jag väl inte om det är någon annan verksamhet i Sverige som tränar lika många då. Så vi ser ju att behovet är stort, och det märker vi även när vi pratar med våra aktiva, men även när vi pratar med föreningar då, att det är ett stort problem där ute, just kvalitativ målvaktsträning. Så är det. En fråga jag funderar på, vi är ganska bra på att få fram utespelare som slår sig längre fram i liksom europeiska fotboll, men just målvakter har vi svårt att liksom få ut och bli etablerade under ganska många år. Om vi börjar med dig, Samuel, vad tror du det beror på? Bra fråga. Jag vet inte, jag tror att målvaktssituationen är ju en speciell situation liksom, att vara målvakt. Det är
Så, jag tror att många hamnar i det här som utespelare. Jag tar Alexander Isak som ett bra exempel. Han går från AIK till Dortmund. Nu lyckas han inte där, men han hamnar ändå på en bra platta att ramla ifrån. Och lyckas slå sig in igen. Och nu spelar han Real Sociedad ganska tätt efter han lämnar där. Jag tror att som målvakt så är det svårt att hitta ett perfekt steg. Jag tror att du måste värdera väldigt mycket. Det går inte att ta samma stora steg som vissa utespelare gör. För utespelare kommer få sin chans. Du kommer få ett inhopp. Du kommer få några minuter här och där du kan börja jobba in. Så målet är ofta starta eller ingenting. Så jag tror att man blir lätt för ivrig när man är i en bra sits att säljas eller gå utomlands. Så att man gärna vill ta ett för stort kliv kanske. Jag tror att om man kanske lugnar ner sig, sätter sig lite ner och tar ett småsteg och jobbar sig sakta men säkert uppåt. Så tror jag att det kan gå vägen. Men det är klart att det tar längre tid då. En fråga till dig, John. Är det någonting med vår utbildning att göra att vi har hamnat på efterkälke på målvaktsposterna, eller är det bara rent tillfällighet? Nej, det är absolut inget tillfällighet. Allting har att grunda sig med i utbildningen. Just den målvaktsfokusen och även målvaktstränarfokusen vi är inne på och pratar om. Så det handlar om utbildning. Vi har för dåligt utbildade målvakter som grundar sig i att vi ser också, ja, vi heter den respekt till, om man säger, målvaktstränaryrket. Fortfarande idag, 2022 ungefär, så när budgeten står och ska sättas inför åren i många föreningar, så rangordnar man liksom en fystränare, en massör i princip före en målvaktstränare i många elitföreningar. Så det har att göra med den kvalitativa målvaktsträningen. Vi är för dåligt utbildade. Sen gläds jag åt att höra Samuel är min Akropolisbroder där förresten. Nej, men jättekul att höra mognaden och resonemanget, och det borde många ta efter. Och jag hoppas, även om jag absolut inte har att göra med Samuels framtid, att man fortsätter resonera så. Sen vet jag att det är svårt när det börjar snacka och ekonomi, stora klubbar, stora pengar börjar blandas in. Det är klart att man... Men att just välja speltid, ranka speltid före mycket annat. Jag vet att det är skitsvårt, men har man den möjligheten att fram till du kanske först är långt över 30 plus kanske och har din gedigna bakgrund, då kanske du mer kan välja efter plånbok. Men vill man avancera upp i till exempel landslagssammanhang och etablera sig internationellt, så är det ju speltid man tittar på. Och såklart att man presterar, men det är svårt att prestera om du inte har speltid. Så där är en kombination, att vi är för dåligt utbildade. Vi får igenom några, absolut. Men sen är det där med speltiden. Sen vill jag gärna flagga för att vi har två killar som spelar på topp 10-ligor i Sverige som knappt är med i landslagsresonemanget, i alla fall om speltid. Och det är ju Andreas Linde och Victor Johansson som spelar ändå både i Zweite Bundesliga och i Championship. Och Victor är ju, han tror att det ens är påtänkt. Ändå en 24-årig kille som står i Championship. Och sen har vi ju Linde som har en gedigen bakgrund, som valde speltid och gick till Molde och har byggt en jävla fin karriär och nu ändå spelar. Enorm respekt att han spelar i Bundesliga, ett Zweite Bundesliga, vecka ut och vecka in. Ändå känns inte de riktigt så där som att Janne tar det på allvar. Och det tycker jag är lite konstigt, samtidigt som jag vill lyfta fram att vi har ändå några killar som spelar på jävligt hög nivå idag. Ja, där jag hamnade ju, eller fick en sån här typ är du dum i huvudet kommentar utav Mats Elvendal när jag ställde frågan om Patrik Karlgren då, som blir utsedd till danska ligans bästa målvakt ganska ofta och går hur bra som helst. Varför inte han ens får känna på landslaget när, ja, men de slentrianmässigt plockar ut sina tre som de har kört under en period. Då blir man så här, men okej, testa honom som nummer tre. Bara för känna på det, om man nu blir utsatt till danska ligans bästa målvakt, och Nordfeldt kanske inte haft sin bästa säsong i år, men det blir liksom ingenting där, utan man får liksom så här, och fan, tror du, det är klart vi har koll på honom, du vet så, men det borde intressant att motivera varför någon som inte blir uttagen så, inte blir uttagen. Jag får bara bryta in, jag tycker Karlgren är en frisk fläkt, samtidigt en som ändå kan uttrycka sin besvikelse i tidningar och sådär. Det är inte helt smart heller, jag tror det sticker i ögonen på landslagsledningen och då blir man heller inte uttagen. Men om jag vill vända på det igen och vara positiv, så har vi både Leopold Wahlstedt, vi har Karlgren och så sen Jakob Rinne som senaste åren har varit i princip rankade bland de bästa i de nordiska ligorna, och det är svenska målvakter.
Och det är jävligt positivt, så vi har duktiga keepers. Sen blir det ju lite det som alltid med landslaget. Man kan förstå det, de kör på det de känner bäst, men verkligen jobba med scoutingen med målvakterna där ute. Prata, ha en dialog. Har jag inte koll? Det som du säger, säg det, sträcka upp handen. Nej, vi har inte riktigt koll på Karlgren. Istället för att jobba in någon slags vit lugn att nej, men vi har full koll. Jag är övertygad och det är, jag får låta kritiskt, men jag är inte 100% att man har helt koll. Det är samma sak som att Linde liksom, ja, han är med men har varit skadad lite ut och in. Men det tog liksom ett byte till ett Zweite Bundesliga innan han fick gå in. Samtidigt som han har vunnit 2-3 guld i Molde innan han liksom ens togs på allvar. Så helt koll har man inte. Men positivt igen är att Patrik Karlgren, Leopold Wahlstedt, Rinne innan Karlgren har varit rankade som de bästa i de nordiska ligorna. Så vi har duktiga keepers, men som sagt, den allra största toppen, om vi snackar att etablera sig i en stor, stor, stor liga, typ Premier League, spanska ligan, italienska ligan, där är vi inte, och det har vi inte varit på många år. Olsen, han är på bänken. Men vad är det som saknas? Vad är det som gör att vi inte tar det sista steget på just den positionen? Ja, det går tillbaka till utbildningen. Vi är inte helt förberedda. Ta Pontus Dahlberg till exempel, som är nästa stora, har det varit de senaste åren. Nu har ju Brolin här som är med i studion dykt upp och det är ju extremt kul. Men jag tror inte riktigt förberedd från agenter till rådgivare till honom att det är få som går till Premier League och får lira innan man är 23. 23 är lite åldern om man ser till Premier League där, ja, men då ska man vara klar. Innan det så lånas man ut. Kolla historiken på Pickford, Kasper Schmeichel, Aaron Ramsdale. De lånas ut i hundratals lag. De testas liksom innan de är mogna. Och det blev Dahlberg också testad. Men han tröttnade till slut och nej, jag orkar inte. De tror inte på mig. Men han är 23 nu. Nu skulle ha varit hans tid egentligen i Watford, men väljer att gå hem och spela i blåvitt. Och så sen vägen ut igen nu då. Nu är det en extra tuff för Dahlberg, men då kanske man tänker Isak som lyckades göra det i Djurgården. Men det var ändå ett Djurgården som vann och spelade SM-guld. Om SM-guld, tveksamt om blåvitt kommer göra i närmsta 2-3 åren. Kanske. Men jag menar, vi är inte riktigt förberedda, det är utbildningen. Men att vi har duktiga svenska målvakter, det har vi, men det är liksom på skandinavisk nivå och lite internationellt i strax under absoluta toppen, de jag nämnde där. Jag har bara en fråga, jag är lite nyfiken på det här med målvaktsutbildningen som du nämner. Det känns som att i seniorsammanhang, som du får en inflika här, att man nonchalerar nästan lite rollen, man kastar in lite vem som helst, antingen en gammal målvakt till exempel eller ens från juniorlaget som deltidsjobbar som målvaktstränare för ett herrlag. Med din erfarenhet, John, hur håller du med om det eller, och tycker att, liksom, att, eller att vi har blivit bättre på det i rekryteringsprocessen när det kommer till målvaktstränare generellt? Ja, det är en bra fråga. Då kommer vi upp på Svenska fotbollsförbundets nivå egentligen med det här med utbildning. Alltså, det är klart att det finns jättemånga duktiga där ute och sen släng in någon som har spelat. Där kanske jag kan räcka upp handen. Men alltså det handlar ju om driv, vad vill du liksom, inte bara hej du får ett jobb. Men det gäller ju att hitta de som verkligen har drivet och passionen och brinner för yrket. Och det finns jättemånga bra där ute. Vi nämnde Elvendal förut som är grym, som inte kanske har elitkarriären bakom sig. Men som ändå bevisligen har lyckats göra en fantastisk karriär. Så de finns skitbra, men få ut dem lite till. Det är så här som du nämner, man ger dem inte den här 100% i anställningen. Vi har väl kanske bara en, vad jag vet så här, det är svårt att räkna exakt, men 13-14 som är 100% anställda som jag vet. Sen har vi en från 15 upp till 25-30 som måste dubblera med att jobba på ett gymnasie, vara materialförvaltare samtidigt eller jobba i en skola och så vidare. Samtidigt som ta Norge där jag är, där har nästan alla elitserielag en 100% anställd i sitt A-lag och i sin akademi. Så det är på, i runda slängar det dubbla antalet, och då jämför jag bara med Norge som är ett grannland. Så det handlar lite om det där att vad fan, vi ser att vi behöver ha heltidsanställda som kan ge energin liksom. Och kvalitet, det är ofta då om vi ser där vi sätter grunden i ungdomsmålvaktstränare, säg akademinivå.
så är det en schysst pensionär som kan jobba för 0 kronor som erfarenhet. Eller en superung kille som kanske inte platsar i Division 5-laget eller lyckades slå sig in efter akademin. Som kanske studerar, är i närområdet och kan tänka sig 2-3 tusen i månaden som kan lägga den här tiden. Då kanske man inte riktigt får kvaliteten. Men så det handlar om resurser. Och att man sänder rätt signaler från förbundet också. Älvendal till exempel går in och jobbar. Alltså, han är grym, men han går väl i restativ office nu. Istället att förbundet kunde steppat in. En mille om året för att styra upp förbundsutbildningen med Leif Troedsson. Som är inne på 50% och styr över detta. Då hade det ju sänt signaler ner liksom att ja, men förbundet satsar. Då kanske det ger ringa på vattnet att klubblag också börjar satsa. Så det handlar om resurser. Satsa på det. Mm. Men jag får vara jävelns advokat då. Både du och i landslagsdiskussionen, både du och David pratar väl ändå om tredje målvaktsposten. Jag tänker, jag som inte jobbar bara för målvakternas bästa, tänker ju att om det är landslagssamling, man får 26 nej av olika anledningar, då skulle jag också ta in en tredje målvakt som har varit där förut, som vet vart en skåp står och som vet hur frukostrutinerna funkar. Är det så konstigt att man prioriterar andra saker? Alltså Pepe Reina var väl inte Spaniens tredje bästa målvakt, men det gick ju bra ändå. Man kanske kan se andra saker i frågan än vem som är Sveriges tredje bästa målvakt på en sån position som ändå aldrig kommer få lira, eller? Ja, ska jag förlåta att jag har pratat väldigt mycket här, men nej, jag kritiserar inte landslaget, deras uttagning, men det är bara intressant att se lite det här att ni nämnde först Kribban Nordfeldt där som kanske inte rent statistiskt även bevisat, kanske inte var ens bland allsvenskans fem bästa just under året, men ändå går in och spelar för exempelvis Leopold som har varit kanske elitseriens bästa. Och det är ju för att man vet att han håller. Det var ju samma sak när jag var med i VM 2006. Då visste man ju att Rami Shaaban höll på den nivån, när man säger Champions League-nivå. Och jag var inte bevisad på den nivån. Så då spelar man Rami. Jag köper det, jag förstår det. Men får man inte testa på det liksom i klubblaget, så är det väl inte fel att exempelvis slänga in Leopold i en träningsmatch mot Mexiko till exempel. Men att Kribban går in och gör det stabilt, det tyder ju på hans kvaliteter. Så jag fattar grejen, men ja, ta med fyra någon gång då, för att bara ha med i träning och i alla fall se. Då kan man verkligen styrka det argumentet sen att nej, Karlgren är inte med nästa landskamp för vi tycker det finns bättre. Då kan man ändå bevisa det med att när han har varit med här en vecka nu och kört med landslaget, så vad fan, släng med fyra. Det har man väl ändå råd att pröjsa ett hotell i en vecka extra för en gubbe, om man nu ska hårdra det till exempel. Ja. Plus att man inte kommer nå den där första spaden om du inte får vara i verksamheten. Jag tänker att det kan vara bra sätt att konkurrensutsätta det hela, och att Robin Olsen inte lär spela hur många år sedan till som helst. Så det blir bra att bygga upp något gäng där bakom. Men du, John, vem är världens bästa målvakt just nu? Och vem är Sveriges bästa målvakt? Tack för frågan. Ja, men jag drar fram en bubbla där. Ingen ni skulle tänka på, men jag älskar Mike Maignan i Milan. Han är för mig just nu. Han har allt, hela paketet. Han adderar även matchavgörande räddningar med det moderna spelet. Att han inte bara har fina fötter, han gör något som jag tycker börjar bli en liten... det börjar försvinna lite. Det vill säga gå ut och dominera till straffområde också. Plockar inlägg och så älskar vidare. Det är viktigt. Det är så jävla viktigt. Ja, det börjar ju försvinna lite tyvärr. För man tar ett steg tillbaka och du vågar kanske göra misstag. Och man säger att det går snabbare nu för tiden. Men jag visar att det går att vara modern och även gå ut och plocka. Så jag plockar honom som kanske inte någon, inte alla tänker på. Sveriges bästa, just idag, november 20... Jag säger Andreas Linde utan tvekan, i och med att han spelar i Zweite Bundesliga vecka ut och vecka in. Så jag lyfter fram honom. Mm, spännande. Kör försiktigt. Var någonstans i Norge sa du att du var någonstans nu när du sitter i din bil? Jag är inte i Norge. Ja, det ser ut som det kanske. Men
Jag är på väg till Bosön för utbildning med förbundet, så jag får se hur de släpper in mig efter nu min konstruktiva kritik. Ja. Ja, jag tänkte, okej, jag såg sol där, så måste vara Stockholmsområdet som fått efteråt. Ja, vad härligt. Tusen tack för att vara med. Ja. Ja, tack för att jag fick vara med och lycka till Brolin där. Stort fan är jag, och lycka till med framtida val av klubb och så vidare. Så ha det så bra. Tack. Akropolis for life. Du var inte med i den där matchen när de torskade med 71-0. Nej, det var i år. Jag vet, jag ville bara testa, kolla. Folk kanske inte vet. Nej, men det är bra förtydligat på i år. Ja, att den var i år. Ja, det var precis. I år. Ja. Men du, spännande tankar och så där. Vem har du som vassaste världen just nu? Oj, jag vet inte. Jag gillar ju... Jag är ju också egentligen team rädda skott nummer ett. Så, men jag kan ju inte bortse från att jag gillar ju målvakter som spelar med fötter. Jag vill ju se mig själv som att det är en del av min styrka också. Mm. Så jag håller ju Ter Stegen väldigt högt på så sätt. Jag gillar ju också att Ederson är City och sådär. Men jag tycker Ter Stegen ser alltid så lugn ut. Och han gör inte heller... Alisson är också väldigt lugn, men kan också spela gränsfall ibland där det nästan ser lite läskigt ut. Jag tycker sällan du kollar på en Barca match och känner så här, uff, vad håller Ter Stegen på med här med fötterna? Utan han är fortfarande säker i vad han gör, men han är väldigt lugn och hittar bra passningar och sådär. Är det inte häftigt gjort i dörren? För man brukar säga så att målvaktsjobbet är ju, ja, men till 90% eller kanske mer, det sitter upp i skallen bara. Och så värvas han till Barcelona och går hur bra som helst. Sen faller han ner och alla är så här, Ter Stegen, vad har hänt? Han är ju inte bra längre. Barca måste hitta en ny målvakt. Han bara fortsätter. Tills nu, när han är tillbaka där uppe igen och kanske är en av världens bästa. Det är ju rätt coolt att orka jobba sig igenom en sån svacka i en sån klubb och komma tillbaka och liksom inte bli helt nedstämd av all kritik. På andra sidan spektrumet sitter väl David de Gea och känner samma sak och har inte jobbat sig upp från den svackan riktigt än, utan han har gjort lite i samma sits där när han kanske är längst ner nu. Nu har han haft en helt okej säsong, men nu känns det som att det börjar vända upp på banan. Ja, det kan göra. Han fortsätter ett tag till så gör det. Som året går det inte att vända så snabbt. Det är inte så att du kan göra ett hattrick och så är du tillbaka. Nej. Utan det är ju en längre process där du måste liksom under en viss tid bevisa att jag håller sett över en säsong. Mm. Och jag tycker väl, om det sker fortsätter lika bra över en hel säsong nu, så får man väl säga att han är tillbaka. Ja, men du hamnar ju i liknande grej. Eller inte så att du hamnar ner i svacka, men ändå så att du startar som etta i Mjällby, blir petad och så är någon galen... finländsk knäpp där, vad heter han? Karl-Erik Eriksson. Karl-Johan Eriksson. Som gör ju det hur bra som helst förra säsongen då. Ja. Lämnar och du är kvar. Och då är det så här, aha, ska vi köpa Samuel nu? Vi såg hur det gick förra säsongen. Fanns det några tveksamheter hos dig mentalt där när du gick in? Med tanke på att det kanske inte blev så som du hade hoppats året innan. Ja, alltså det är klart att det kändes väl inte så här. När jag kom till Mjällby förra året så kände jag väl lite det här... Ja, jag är från AIK, jag kommer till Mjällby, jag kommer få spela om jag gör okej. Liksom. Men man måste också förstå att det är, vilken klubb den spelar i, så på allsvenska och superettanivå så finns det konkurrens. Det liksom, finns ingen klubb som klarar sig utan det. Så att du måste prestera, annars blir du utbytt. Och jag känner väl att jag gjorde okej. Jag känner inte att jag blev utbytt för att jag presterade dåligt nödvändigtvis. Jag hade en sämre match mot Malmö hemma 2021. Men framförallt så var det att laget gick ju rätt dåligt. Och tränaren Christian Järle då kände väl att någonting behövdes göra. Och som han sa det, så visste han inte vad han skulle kunna göra för byten. Utan han kände att Karl-Johan har visat i träningen att han är en duktig målvakt. Och han bevisade sig året innan. Så han kände att det var väl det mest drastiska bytet han kunde göra. Utan att ändra allt för mycket i laget. För att vi spelade okej fotboll. Statistik visar på att vi borde vinna fler matcher än vad vi gjorde och så vidare. Och hatten av till Karl-Johan som tog chansen och gjorde det väldigt bra. Mm. Men jag kände ny energi. Klassisk nya nu. Ja, men lite. Kanske som att byta tränare ibland. Nej, ska jag. Men sen kände jag väl att de runt omkring, som jag sa innan där med Håland-exemplet, att resten runt omkring i Mjällby, Hasse Larsson och alla de runt omkring, det kändes som de trodde mycket på mig. Så att när jag fick frågan igen så kändes det ändå rätt naturligt. För jag kände aldrig att det var Hasse som var den som satte mig åt sidan eller liksom någon annan i ledningen. Utan det var Järler som tog ett beslut att göra det. Mm. Och det respekterade jag, men det hade inte med Mjällby AIF som klubb att göra. Liksom. Jag måste bara flika in med den här frågan om världens bästa målvakt. Mm. Vad var grejen med att alla behövde säga Jan Oblak för några år sedan? Var han så bra? Eller? Alla han var väldigt bra några år. Han var bra på det som Fjäll vill att en målvakt ska vara bra på. Rädda bollar. Rädda bollar, stå på linjen. Och han kommer ändå ut och dominerar straffområdet också, får man säga. Han borde göra mer med tanke på skolan. Ja, jag håller med. Jag kan ju tycka
om man ska ta det åt andra hållet, nu flika in lite här, men jag tycker Hugo Lloris, och det har jag sagt 3 år, kanske är den mest överskattade målvakten i bland toppklubbarna ute i Europa. Alltså han är så, jag förstår, han måste göra någonting i omklädningsrummet och måste vara en sån jäkla ledare för att liksom få ha lagkaptensbindeln i Tottenham och i Frankrike. Och liksom, jag tycker inte han har varit bra på 3 år. Nej. Det enda misstagsbenägen. Ja, och det enda han gör är de här inläggen som man egentligen borde gå ut och plocka, stanna kvar och så nickskarva någon och så gör han en helt sjuk reflexräddning. Hatten av, det är han jättebra på. Men en annan mål kan du gå ut och plocka, exakt. Så hade det bara, det var inte jävla kul. Det är precis sånt man vill ha i studion, tycker jag. Men sånt perspektiv, det är det jag saknar. Men det kommer aldrig dit, därför att det enda gången när en målvakt... om en målvakt räddar en straff så är det en dåligt slagen straff. Ja. Liksom så här, om det är ett friläge så är det dåligt avslut. Alltså ja. det är bara så ensidigt perspektiv. Så att de kollar ju aldrig ens målvaktsperspektivet ordentligt i studion. Mm. Men hur perfekt hade en studio varit med en expert? Eller liksom någon som styr, som är ledare. Och sen en utespelare, gammal utespelare. En målvaktsexpert och en domarexpert. Mm. Det är för trångt. Ni överskattar alltså folks intresse för mål. Det kommer vara liksom domarna också. Ni får ringa upp en målvakt. No offense, men ni... Ja, det kanske jag. Men det ska finnas en målvakt på standby som kan fika in om det skulle behövas en referens på något sätt. Deal. Ja men alltså, du hade ju tyckt det var intressant om någon hade sagt sån här: kolla den här räddningen. Man tar ut en highlight så säger, men han ska inte ens behöva göra den här räddningen. Nej. Den här bollen innan, det är bara att gå ut och plocka den. Det här är ett problem. Då hade du kanske den där börjat tänka annorlunda kring målvaktsagerandet. Allt det får du runt utespelare. Mm. De är inte med inne och pratar om hur fotställningen är på backarna i vissa lägen. Alltså vet så. Men en målvakt, det är bara släpper det liksom så. Sen finns det ju en gammal tanke som har legat kvar kring fotbollen, eller inom fotbollen under sjukt många år, som var väldigt närvarande när jag började, som är lite äldre än vad du är, Samuel. Det är ju att målvakten är inte fotbollsspelare. Nej. Utan du har ju fotbollsspelare och sen så har du målvakten någonstans. Att det inte är en del av laget. Och det är liksom den gamla skolan som jag tror ändå ligger kvar hos rätt många som sen börjar träna. Jag men måste bli taggad. Jag vill att du ska se en grej när du går. Det var kul, det ska bli. Det är väldigt roligt. Mm. Förra veckan hade Samuel och Mjällby besök av Socialdemokraternas partiledare Magdalena Andersson. Just. Och på Instagram har vi fått ta del av när Magda iklädd i ett par rejäla kängor slår en straff på dig, Samuel. Vi kollar på straffen först. Hur det såg ut. Det här är ju härligt när Magda kliver upp. Hon lägger den mitt i mål med en tåpall. Blev du överraskad över att det var Magda som skulle ta den här straffen på dig? Och hur mycket störde skorna? Nej, jag fick faktiskt sms från klubbchefen dagen innan som skrev att imorgon ska du ha en uppgift och ett uppdrag som du aldrig varit med om förut. Och så tänkte jag, ja. Och så sa han bara, ja, men så sa han inte för mycket. Utan han sa, om 13.30 imorgon så ska du liksom ta en straff från en speciell person. Liksom. Och så var jag därefter och spelade in en årskrönika med Mjällby. Och så smsade han och sa, nu får du komma ut på planen här. Jag har skorhandskar och målvaktsträder. Så stod Magda där då. Så vi surrade lite innan, så hon frågade om tips. Mm. Så jag visste inte riktigt vilka tips jag skulle ge när man hade de kängorna på sig. Du vet, skruvar in i krysset. Det kändes lite overkill. Men... Hon tog sig an det, och nu är det lite behind the scenes här, men hon sköt ju några straffar, och så sa jag till henne liksom att nu har du en straff här, nu kommer jag göra precis som jag gör i match. Jag kommer liksom gå åt ett håll 100%, och så får du liksom, så får vi hoppas att du skjuter åt andra hållet här. Mm. Och då bad hon lägga en i mitten. Och det är ju smart. Jättesmart. Jag sa och det är väl väldigt mycket som hennes politik. Hon håller sig till mitten numera, eller hur? Hon vill inte välja vänster ska, eller det ska säga, hon ville ta bort credden från sig. Hon sa nästan att, hon tyckte nästan att jag gjorde mig löjlig, som att jag missade det med meningen. Mm. Eftersom hon sköt i mitten, men jag sa det där. Det är ju match. Målvakten kastar sig och spelar skjuter i mitten. De har det instinktivt. Ja. Och det roliga då är att vi vill ju inte släppa hennes tillslag. Eller hur? Det är någonting man måste prata om. Och Eija Fjodorov är med oss nu som är tillslagsexpert. Om man kollar runt i fotbollssverige så ser man att det finns någon som åker runt och ger de unga här i samhället chansen att lära sig att
skjuta ordentligt. Mm. Alltså den skotttekniken som finns. Hon är med oss, men det har frusit bilden där. Vill du gå så får du göra det. Ja. Men tack för idag. Nej, tack. Det här måste vi lösa. Du, fantastisk Robin. Vi ses imorgon. Och grattis. Ja, och det är sista gången vi dricker skumpa så tidigt på morgonen. Var det som någon protest mot VM? Nej, utan han har lyckats med att uppnå till sin en fantastisk bok som han ska ge ut. Ja, 2022. Finns 2021 och 22. Ja. Och då behöver man få ihop ett kapital. Och då firar han då med att få ta upp sina 200 000 för att få ut den. Och då drack vi champagne här på morgonen. Ej att rekommendera. I den fall tidigt. Lite för tidigt. Ja. Alltså rent generellt med alkohol är jobbigt. Men ibland måste man ju. Men vi återkommer lite grann till när vi får tag på henne då. Men tillbaka till då själva straffen. Hur var Magdalena? Var hon fotbollsintresserad? Fick du den känslan? Ja, så ändå. Hon var inte helt vilse, kändes det som. Men ställde hon några vettiga frågor runt fotboll? Hon ställde några frågor. Vissa vettiga. Vissa lite... Vilken var den mest aparta frågan som du kanske inte såg komma? Fler målvaktsexperter i studion. Ja, varför så få målvaktsexperter i studion? Det har jag också tänkt på. Hon frågade hur hon skulle lura mig. Ja. Sån här grej. Hon skulle för lura mig och då sa jag att... Ja, alltså... Det här med luras, det är liksom... Hon så pratade om det här. Om jag kollar i ena hörnet och skjuter i andra, blir du lurad då? Då kände jag att... Ja, det kanske var... Om jag var 12 kanske, det är inte riktigt så... Det gjorde man ju förr i tiden, ja, väldigt exakt, noga. Exakt, ja. Så att inte kanske riktigt så enkelt, men hon var ju liksom motiverad till att sätta straffen på mig, så hon ville ju höra knep och tips och så. Det ska hon ha kört för. Alla utespelare kollar någon gång i det hörnet de har tänkt att slå bollen i. Det kan vara precis när de har lagt upp den när de litar, eller när de är på väg att lägga upp den, men det är en blick man får och det gäller att vara lite på där om man inte bestämt sig innan vad man ska göra. Men tillbaka till tillslagsexperten då, som har rest runt, och jag följer ju henne på Instagram, och det är häftigt att se folk i alla åldrar som lär sig skjuta bra mycket bättre. Jiloan Hamad, om inte jag helt fel, har varit en utav de som har lärt sig skjuta bättre hos Eija. Men Eija, god morgon och välkommen till Fotbollsmorgon. God morgon, god morgon. Hur står det till? Jo, men det är bra. Det är bra. Det är lite härligt att lyssna på ert surr i studion. Jag tycker att den är riktigt skön. Tack så mycket. Vad glada vi blir. Du, Magdalena Andersson var ju då nere i Mjällby och tog en straff. Vad säger du om hennes tillslag tekniskt sett? Nej, men alltså, jag är otroligt förvånad över att hon var så pass bra. Det är häftigt att se. Sen hade jag ju tänkt att säga vad lättlurad han var målvakten, men så var det ju inte riktigt då när jag väl lyssnade på det här. Tillslagsmässigt så är det ganska häftigt, för om man tänker sig, det är ju lite tekniska detaljer här. När man sätter i stöd i foten, så lägger man balansen långt bak på foten, då hamnar ju liksom kroppen mer stillastående. Men hon har ju fart på kroppen, alltså hon får med sig farten in, och det är ju otroligt häftigt. Och sen kan jag tycka att pendelbenet är lite väl, det är lite väl lång, liksom själva sparken är lite väl lång. Men i det stora hela, jag tycker att det är riktigt schysst. Och med de skorna. Ja, eller hur? Det är väl där, någonstans. Ja, det är ju... Men du, jag har noterat när du hjälper dina adepter att utveckla tillslaget, och du har hållit på med det här i över 25 år och bara hållit på att utveckla fotbollsspelares tillslag, så jag har noterat att du nästan vill att stödjebenet är väldigt lätt, alltså man ska nästan flyga med det, att vid tillslaget så blir det nästan som ett upphopp, att hela kroppen liksom nästan lättar, och det är då du får den här bågen på bollen. Har jag läst det rätt, det du försöker posta på Instagram? Ja, men alltså, du kan få båg. Du kan få bågen även när du står still. Alltså, så, för det är ju själva, om man tänker sig att anledningen till att du inte ska ha foten kvar så länge, det är för att fotbollen den går ju fortare och fortare och fortare. Och det krävs liksom, det krävs så, du får bollen så kort tid och leveransen måste gå så mycket fortare. Så om foten ska vara kvar, om du tänker att du springer bredvid mig och jag ska stanna upp och så ska jag leverera, då hinner ju du tackla mig. Och det, så kan vi inte ha det, utan det måste ju vara så att när jag sätter i foten att jag kan leverera i själva löpningen.
så att du inte kan få tag på mig. Så även fast vi springer lika fort så kan jag leverera under den hastigheten. Men sen är det ju så mycket mer. Men stöd i foten ska, i våran värld så, den ska, vi försöker att ta upp den. I över 90% av fallen så försöker vi, 99% av fallen så försöker vi ta upp den. Men sen finns det ju stunder där vi tycker att det är okej att foten är kvar. Mm. Så då är det ju att du är stillastående från start, du har en fast situation, då funkar det ju. Men kan jag föredra något så självklart så skulle jag vilja att fötterna kom upp. Hur kan du, har du hjälpt några målvakter? För det är någonting jag kan störa mig på. De har en hel fotbollsplan att sparka ut bollen på. Och träffar inte. Utan den kommer ut på sidlinjen, utanför sidlinjen. Det är för mig helt enormt. Och det är liksom, det är deras jobb att stå och sparka boll. Nej, du sa nyss att vårt jobb är att rädda bollen. Ja, det också. Det också. Okej, jag tar tillbaka allt. Men om man nu skulle vilja utveckla målvakt från att bara rädda bollar till att faktiskt träffa fotbollsplanen med utsparken. Har du hjälpt några sådana? Ganska många. Ni pratade med John alldeles nyss. Ja. Och John är ju en av dem. Jag jobbade ju i ÖSK när han var där. Så då var jag ju tillslagsspecialist i själva klubben. Liksom. Så han har ju fått hjälp. Men tittar man på den som jag har jobbat med längst. Liksom, och det är ju Oskar Jansson som är i Norrköping. Mm. Mm. Han träffade ju när han var typ 13-14 år. Liksom, och har jobbat med honom från det. För jag vill ju att en målvakt ska bli liksom, som en anfallsspelare. Att man... Om du tänker det, jag hörde ni hade en diskussion här för inte så länge sedan om en flack boll. Och så tänkte jag så här, ja men jag är med in i diskussionen. Men ibland så kan jag tycka så här, de flacka bollarna när man sätter en flack boll. Så om du tänker att du slår iväg en boll på en yttermittfältare som målvakt. Så när du slår den mot yttermittfält, vi säger att den är ungefär vid mittlinjen fast ute på kanten. Så en flack boll, den kommer ju inte ner utan då måste du ju jobba med hastigheten. Så när den väl kommer ut mot kanten så vill man ju att den ska, att hastigheten ska ta slut och den ska sjunka ner liksom. Ja men det är ju fantastiskt bra. Men det som händer då, det är att motståndarna kan läsa den bollen mycket, mycket bättre. Och då kan de också springa dit för de vet ju att hastigheten går ner. Men om du sätter en dykboll på en spelare som är vid yttermittfält, alltså som sen ska ta emot den. Då kan vi ju sätta vilken hastighet vi vill. För vi bestämmer ju vart dyket ska komma. Mm. Då kan du ju ha 30% av max, 50% av max. Är du med? Så då är det en jäkla skillnad på den här, de här två bollarna. Om man tittar på en spelare i världen. Alltså man tänker sig en yttermittfältare, inte en målvakt nu, utan en yttermittfältare som slår den här sorten av bollar fast in mot straffområdet. Och han lär ju vara med nu på VM. Så om man tittar på Di Marias bollar till exempel. Det är ju vilken hastighet han har på dem. Det är helt galet. Det är så otroligt häftigt att se. Det innebär ju att vi kan få ett spel som är så mycket snabbare. Och att den kommer till den spelaren som vi önskar också. Mm. Nu är jag sjukt nördig här så att jag... Nej, men vi gillar nörderi här. Det är helt vår grej. Och jag känner mer och mer att du egentligen borde komma hit och prata bara tillslag. För att det är ju som viktig grej. Och gärna när Fabbe är här, för han behöver all hjälp han kan få med tillslaget. Jag har faktiskt fått hjälp. Jag drog in 3 raka i krysset när jag fick en halvtimmes hjälp av tillslag. Av en tillslagstränare. Ja, det är bra. Du ser. Mm. Även en blind höna. God morgon på dig återigen och så hörs vi framöver. Jättekul att du var med och jättekul att du gav Magda godkänt då för den här straffen. Absolut. Ja. Hon måste jobba lite grann med framåtpendeln helt enkelt. Ja, precis. Ja, glöm inte det. Nej, härligt. Tack så mycket. Tack. Hej. Har du fått någon coachning i liksom, spelet med fötterna? Ja, mycket av Kenny Stamatopoulos och Arko faktiskt. Han är väl en ambassadör till att säga, men han står ju mycket för det här med spelet med fötterna. Han tycker att det är en stor del. Framförallt så tycker han att jag har haft det sedan länge. Så han har fortsatt velat utveckla det på mig. Så han har ju varit mycket på mig att bara ta för mig mer och våga slå de här bollarna ut på wings. Och liksom inte alltid hitta en längre bakom backlinjen. Utan försöka pusha mig till att slå liksom på bröstet på någon. Men det som händer då är att man missar ju ibland, trots att man har en hel plan att slå på, som du sa här innan.
Men den är okej, för då har du någonting. Du siktar ut mot en kant, exakt, och det kan bli lite långt. Det är långt. Inte så att det är en rensning mitt i plan. Nej. Som går 40 meter åt sidan. Det jag stör mig mest på, det är ju rena skära utsparkar. Ja. Som, nej, och framförallt förr i tiden när det var mycket halvvolley. Det var ju det, ja, när jag spelade. Och ja, då kan det gå vart som. Ravelli till exempel, en klassiker som bara, drar ut. Och säger, helvetes jävla skit här. Stannar skriker man. Eller som Dembo, kasta istället. Ja, mäktigt. Ja, jävligt mäktigt. Men hur var Magnus Hedmans målskola? Ja, det var ju så, jag var så ung då, så att det var ju ganska mycket bara nöta teknik och liksom mer grejer för att utveckla mig så, när jag var så ung. Jag började som mål ganska sent, så han var väl egentligen den första riktiga målkärnan jag hade som nötte bara liksom fallteknik och sådana saker. Så jag fick ju inte liksom känna på det här hur jag ska prestera som bäst i match, utan han ville ju bara utveckla mig generellt som målvakt. Magnus Hedman alltså. Ja. Ja, han var ju med här innan på morgonen. Ja, han har ju en tatuering på underarmen. Ja, vad är det som... Han har träffat en tjej som han är väldigt kär i. Jag såg den tatueringen. Han la ut den på sin Instagram. Ja. Jag såg den tatueringen. Ja. Och då är min fråga till dig. Har du träffat kvinnan i ditt liv som du är beredd att tatuera in på underarmen? Ja, jag är ju ihop med min flickvän nu, Emilia Järgård. Vi är även sambos nu i Täby. Ja. Så att jag ville tro det. Men jag har svårt att säga att jag någon gång i mitt liv kommer att tatuera in bild på... Ja, men då älskar du inte henne tillräckligt mycket. Enligt Magnus Hedman. Det är bara det. Du måste tatuera in det för att visa att det här är it. Ja. Det här är tjejen med stort T. Inte sätta ring på fingret, utan det är tatueringen som är riktigt. Nej, tatueringen. Ja. Ringen kan du ta av hur som helst. Det är konstigheten. Det är gaddningen som är viktiga. All right, här är dagens matcher. Och man streamar ju VM-matcherna utan avbrott på C-more med fördel. Jag noterade att de hade ultra HD igår. Ja, man satt och kolla. Och jag har ju en kompatibel både TV och så vidare för Ultra. Aha. Man ser ju väldigt tydligt männens och kvinnorna i TVs hud. Och alla liksom grejer som händer på huden och så. Det blir väldigt... man ser ju nästan tydligare än när du och jag sitter så här liksom. Det är nästan skrämmande. Det här då? Läskigt. Ja, jag tänkte det själv. Tror att man har slutat. Annars har folk inte lyssnat på någonting. Utan det var så här, har inte han en finne där bredvid näsan, den här programledaren Fjäll? Och så vet man att den sitter där och kan inte koncentrera sig på det man ska säga. För att man tror att alla kollar på finnen. Inte dig, Viktor. Då är det som VM-matcherna utan avbrott på C-more alltså. Och idag... Idag kliver vi in och gör kaos med hela jävla Qatar och VM. Vi kommer vinna det här. Jag tror vi sa vinner gruppen. Glöm det. Och sen så har vi Senegal som spelar. Det vill man ju se, eller? Ja, det är en bra match. Ja. Och sen så har vi Wales som spelar mot US of A. Och visst är det så att man verkligen önskar att det ska gå åt helvete för USA? Mm. Ända så att de kallar det socker. Ja, dels det också. Sen så att de inte har liksom den kulturen. Nej, ännu. Man men, och man vill inte att det ska gå bra. Man vill inte att fotbollen ska få fäste ordentligt i USA. Så då blir det bara reklamavbrott i varje kvart. Varje var-grej så bara... This war is... var is presented by... Men jag tror de vinner gruppen ändå. USA. Nej. Jag tror det. Här har vi en lunch på det. Ja. Ska vi ta oss palestinien eller? Ja, det låter bra. Känns som att David har mer att vinna. Men vad händer om de inte är det? Ja, det är ju... Ja, men om du kan inte sitta och kasta ur en sån sak. USA vinner gruppen, då får du en lunch. Ja. Något annat lag vinner gruppen, jag får lunch. Kan vi sänka till att USA går vidare? Nej. Då är men nu är oddsen supermycket på din sida. Eller hur? Ja. Du, och så här är det. Det är ju, jag har noterat att det finns folk som inte är intresserade av fotbolls-VM på det sättet som vi kanske är här. Men har C-more. Då kan jag fuffa för en serie som heter Nattryttarna. Ja, har ni sett den eller? Inte jag. Bra, eller hur? Ja, mycket bra. Ganska äckligt. Ja. För vad jag förstår så är det ju liksom baserat på verkliga stories. Stämmer. Alltså jag blir mer upprörd då när jag tänker på det. Ja, det är hemskt. Den måste man ju verkligen se. Värre att hålla på, men hemskt att det har hänt i verkligheten. Ja, det är helt sjukt. Och sen så är ju Robinson som snurrar. Har ni sett? Senaste. Har du sett det? Ja, vad tyckte du? Riktigt bra. Nu har det börjat bli bra. Ja. På riktigt. Ja, nu är det bättre bra. Tävlingar. Han är ju tävlingsledare. Han gör ju tävlingarna.
Nej, jo. Är det sant? Ja, det är sant. Ja, kul. Den där jävla ja, Pelle Lilja satt under hela tiden han var kvar. Hörru, lekledaren, kom hit. Så jävla irriterad på honom. Så fort jag såg honom, tjena lekledaren. Men vad, håll käften nu din jävla gubbe. Sådana här barnprogrammet, kollar ni på Bardia, heter du så? Vad var det för något? Har ni inte sett det? Nej. Nej, det var ett barnprogram. Det var alltid en lekledare i programmet. Han kallades lekledaren, så det var därför han fick referensen. Kanske. Men då kan man ju hota honom med lite straff och grejer. Så slutar han ju kalla mig lekledaren med en gång. Det blir ingen banan om du säger det en gång till. Men det var ju grym den där tävlingen när de fick sätta på de här, den här hinderbanan. Ja, den där. Först och så var ronder. Ja. Den var ju, det är nog den bästa du har gjort. Ja, tack. Tror jag. Tackar, tackar. Jag var nöjd med den. Ja. Och utfallet. Han blev ju rätt nöjd när han vann. Aha. Det var inte jag har inte sett det. Nej, det måste du se. Ja. Notera också att han har sagt innan att han ska hålla låg profil. Ja, så är det. Du, vi påminner än en gång om Dobbs superdeal under Black Week. För 499 kronor, 100 spänns rabatt, får du tillgång till allt material på Dobb TV resterande delen av 2022 och hela 2023. In och hugg. Bra julklapp, men även bra grej att ha för sig själv. Ja. I sin ensamhet. Podden kommer ut om några timmar. Och Fotbollsmorgon är tillbaka imorgon. Såklart 07.00 och fram till 9. Och vi finns på YouTube, Twitch, Dobb.one och så vidare. Jesper tror jag är här imorgon. Robin kommer vara här imorgon. Och så har vi svinmäktiga gäster. Inte lika mäktigt som dig, Samuel. Tack. Välkommen tillbaka. Och tack, det blir spännande att se vilken nästa klubbadress det blir. Har inte heller tänkt på att du är 205. Du är jävligt lång. 202, nästan 205. Men, det känns längre. Ja, tack. Mycket, och längre när man ser det på TV. Då ser du inte så lång ut. Ja, det är sant. Men är målet 1,90 så ser de ju små ut. Ja, det är ju lite som i basket. Man tappar perspektivet på längden. Exakt. Manuel Neuer, svinstor, men ser ju inte speciellt stor ut. Nej. Men är ju liksom gigantisk. Likadant David Seaman var ju också svinstor, men såg liksom inte speciellt stor. Men Carlgren, han är ju typ 1,80. 7 tror jag. 1,87, han ser ut som 1,80. Kerenavas är ju också någonstans här, tror jag. Ja. Men de ser små ut. Ja, verkligen. Men jag hävdar att Isak Petterssons talang är ju enorm. Ja. Men han är för kort. Det har jag hävdat hela tiden. För att nå de största, ja, liksom så. Men han kommer kunna ha en jättefin karriär. Och han är jättebra fotbollsmålvakt. Men ja, längden tror jag stökar till. I synnerhet när de kollar på de stora ligorna. Liksom. Där borde du ligga bra till. Ja, framtiden i alla fall. Hoppas vi. Fan, blir det Premier League på Samuel? Det var tidsfrågan nu. Arsenal. Gillar du Arsenal eller? Jajamensan. Där tappar du lite grann i mina ögon. Men alla kan inte vara helt perfekt. Det är som man förstår för. Det är som är. Ska vi vänta med att stänga av eller? Jag vill ha en bild som vi ska ta upp. Sorry om det blev lite dåligt kanske. Men jag hade inte tid att stanna. Galet väglag. Jag passar. Ja. Nej, men välkommen till Stockholm säger jag bara. Verkligen. Hinner jag dra en historia om John Allbåge innan vi slutar? Och det är egentligen inte hans fel. IFK Göteborg värvar John Allbåge som målvakt. Som den som ska ta över efter Bengt Andersson. Som attraktive Bengt som stod i 1000 år där nere. Samtidigt hade de en tränare som hette Arne Erlandsen i Blåvitt. Som valde att inte spela Allbåge. Och alla var så, varför spelar inte Allbåge? Han kom från jättebra säsong året innan. Han är nere från Göteborg. Han är betydligt yngre och sådana saker. Först om jag frågade det så var Erlandsen nykter. Och då sa han så här, den konkurrenssituationen. Rätt så där. Det ser bra. Ja, det ser bra. Sen kommer det sen på natten. När jag, och då är jag lite packad. TV-lagsmatch. Och jag blir så, men vad fan, du måste ju spela John Allbåge. Kom igen nu. Det är ju liksom, det är det vi trodde på för svensk fotbolls framtid och sånt här. Då tittar Arne på mig och så säger han så här. En sak ska du veta. Och så kommer det så här. John Allbåge är rätt och slätt dritt.
vad säger du? Och då är man ändå jag bara som murvel och sådär. Jag bara, du kan inte säga sådär. Nej. Han är dritt! Och tittar på mig. Och du också? Fick man den bara rakt upp i huvudet. Inte glad. Då fattade jag att John inte hade lång tid kvar i Blåvitt. Mm. Och det blev inte så lyckat där. Vi drar igång våra watchalongs idag också. Just det. Ska du vara med några, eller? Ja. Det blir jättespännande där man kan hänga med och med oss under matcherna. Ja, det brukar bli väldigt poppis det där. Mm. Ska du vara med? Jag är som sämst när det är watchalongs därför att jag är rädd för att jag kommer säga saker som inte är bra. Mm. Jag ska inte bli filmad när jag kollar på fotboll. Utan det är inga inspelningsdevices. I synnerhet inte när England kommer spela. Då blir det väldigt känslomässigt. Härligt! Tack, Samuel. Fabbe. All right, vi ses imorgon. Hej då. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med ATG. Höj mästerskapstempen. Spela på VM hos ATG. C More sändningar från fotbolls-VM. Streama från 249 kronor i månaden. Carlsberg. Alcohol free. What's your game day ritual?